God morgon och mycket varmt välkomna ska ni vara till Forte Talks 2022. Temat för i år är vägval för framtiden. Det har ju varit en pandemi, det är ett krig mitt i Europa och vi har ett riksdagsval i Sverige att se fram emot i september. Det är många och stora omvälvande förändringar både i vår omvärld och här hemma hos oss. Pandemin har ju blottlagt utmaningar i vårt välfärdsbygge. Vi har fått se både verksamheter och trygghetssystem pressas. Och vi har fått se brister i både kvalitet och styrning. En hel del goda saker har visat sig också och vi ska diskutera här idag hur vi kan utveckla och stärka vår välfärd. Vad kan vi göra för att förbättra för alla de människor som jobbar i välfärden? Och hur kan vi nu flytta fokus från akuta problem här och nu till att tänka mer långsiktiga vägval? Och forskningen, vilken roll bör den spela i vårt framtida välfärdsbygge? Det är några av de frågor som vi ska diskutera här under denna otroligt fullspäckade och spännande förmiddag som vi har framför oss tillsammans. Jag heter Mia Odabas, jag är ekonomijournalist och moderator och det är jag som ska guida oss genom de här tre timmarna. Och ni ska också vara med förstås. Det finns en chatt på högersidan i er bild och där kan ni både ställa frågor till alla de som är med mig på scenen och också prata med varandra, komma med kommentarer och reflektioner. Och alla frågor och det som ska med upp till de som är på scenen, de landar här i en padda hos mig och så tar jag med mig dem. Så att börja redan nu, prata med varandra och ställ frågor så återkommer vi till det när det blir dags. Om ni vill vara med i sociala medier också, där brukar det vara ett väldans liv, det är härligt, så är hashtaggen Fortetalks 2022. Hashtag Fortetalks 2022. Och ni får också gärna tagga Forteforskning heter kontot. Då är det dags för mig att presentera generaldirektören för Forte, Jonas Björk. God morgon och välkommen Jonas. God morgon, tack så mycket. Fortetalks 2022, tema vägval för framtiden. Varför valde ni det här temat? Ja, men välfärdsfrågorna är ju väldigt viktiga för oss. Det är ju ett av våra tre huvudområden förutom hälsa och arbetsliv. Och Forte fördelar ju årligen cirka 800 miljoner kronor till forskning inom våra tre områden. Så att, och det är tanken att det ska lägga grunden för morgondagens jämlika och trygga samhälle. Men vi tänker också att välfärdsfrågorna ytterst handlar om människors möjligheter och livsvillkor och det engagerar ju alla. Vi vill ha en trygg skola som hjälper oss att utvecklas som människor. Vi tycker att våra välfärdssystem är viktiga som kan fungera som krockkuddar när vi blir sjuka och när vi behöver omsorg. Men vi vet också att välfärden är en väldigt central del för att bygga ett socialt hållbart samhälle på sikt. Mm. Det här är ju frågor som engagerar många, inte minst nu efter pandemin. Vägval är alltså temat. Vad är det för vägval ni ser framför er för välfärden? Ja, men du beskrev det väldigt bra i din inledning. Vi har ju sett under pandemin att vissa delar av vår välfärd är satt under press. Att det kanske finns svagheter i den. Vi har krig i vår omvärld, vi har migrationsströmmar som välfärdssystemen måste hantera. Men vi har också långsiktiga trender och tendenser som klimatförändringar, vi ser ökade ojämlikheter i världen. Och frågan är ju då, hur ska då vår välfärd fungera som den här krockkudden som kan stödja oss i när vi blir utsatta för påfrestning och att vi kan ha ett socialt hållbart samhälle också på sikt. Och så det är viktiga utmaningar för välfärden som behöver belysas. Mm, det är detta vi ska lösa nu på tre timmar, de kommande tre timmarna. Vad förväntar du dig av dagen här idag? Nej, men jag hoppas att den här diskussionen ska bidra till att belysa många och viktiga frågeställningar kopplat till det här väldigt komplexa ämnet. Och det är viktigt för Forte som vi alltid funderar över. Hur kommer den forskning vi finansierar till nytta i samhället? Och där tror vi att en envägskommunikation inte bara räcker utan det är viktigt att medborgare, att folk som jobbar i praktiken, att politiker deltar i diskussionen om vilka forskningsbehov som behövs, vilka kunskapsbehov som behövs för att vi ska kunna stärka välfärden. Så att jag hoppas att det här kommer att belysas i dagens diskussion och som du också sa inledningsvis så är det ju val i höst och det här blir ju säkerligen några av de här frågorna som kommer att diskuteras vidare i valrörelsen. Mm. Det ska vi nog kunna leverera här. Stort tack så länge Jonas.
Då är det dags för oss att presentera första talaren på Forte Talks 2022. Han är professor i miljöhistoria vid Kungliga Tekniska högskolan. Han är också ledare i regeringens klimatpolitiska råd. Han är också författare. Han har skrivit väldigt många böcker, bland annat då den senaste som heter Kris från Estonia till corona, där han reflekterar över krisernas vara och icke. Bland annat så säger han så här, och nu citerar jag: djupa kriser är avgörande. De sätter samhället på prov men kan även hjälpa oss att finna nya vägar. Välkommen till Forte Talks, Sverker Sörlin. Ja, tack Mia. Ja, vi pratar mycket om kriser och beredskap nu för tiden, och den här boken gav jag ut 2020 när jag hade varit sjuk i covid, som en av de första i det här landet som blev sjuk. Och det kändes som en lättnad och befrielse, så det var väl egentligen i ren tacksamhet som jag gjorde den här sammanställningen av texter och skrev några nya texter också om kris. För själva begreppet är väldigt intressant. Det kommer egentligen från medicinen, ett begrepp från antiken, det grekiska. Och det är ett vanligt missförstånd att ordet kris egentligen bara handlar om att det är allmänt jävligt, liksom lite extra överjävligt, då är det kris. Men själva krisbegreppet har att göra med ett sjukdomsförlopp. Man kommer ofta i ett sjukdomsförlopp till ett läge där det står och väger. Vart ska man gå? Ska man bli bättre eller ska man kanske bli ännu sämre och kanske dö? Och det kallas, det ordet för det var kris. Och sen levde det där vidare lite grann i skymundan under många hundra år, och så kom det tillbaka under 1700-talet faktiskt. Då började det bli mer av ett politiskt begrepp. Och Immanuel Kant, den tyske filosofen, han använde den här formuleringen just i anslutning till kris. Han pratade om ett moraliskt anspråk på en skillnad. Alltså att det som hade vållat krisen, om man hade råkat i ett så besvärligt läge att man måste till varje pris ta sig ur det, då skulle man på samma gång ställa anspråk på att det inte skulle gå tillbaks till det gamla. Och det där har blivit en viktig del i diskussionen om kriser, och mycket faktiskt under pandemin och nu efter pandemin har det här kommit tillbaka. Många tycker att det är viktigt att inte gå tillbaka, och jag tillhör dem som tycker det. Jag tycker det är viktigt att nu inte återvända till de förhållanden som skapade den här krisen. Och jag tror att det är ett läge just nu där vi befinner oss, att med många kriser som pågår samtidigt, att tänka lite extra djupt på det. Och jag tror att de här kriserna hör samman, och det är väl vad jag ska säga här. Och vi pratar om detta inte för att vi tycker att det är särskilt kul att prata om kris eller så, utan vi gör det för att vi vill kunna uppnå de här målen som kallas FN:s hållbarhetsmål. Här ser vi till exempel från Pariskonferensen 2016, eller ratificeringskonferensen rättare sagt, som var i april året därpå. Och då så är man glad och lycklig och så. Men vi vet också att de här målen når vi inte. Det är långt ifrån att nå de här målen. Och likadant är det med de svenska miljömålen. Och likadant måste vi nu säga att det faktiskt är med svensk hälso- och sjukvård och omsorg. Det går inte alls så bra som det borde göra. Det är mycket större påfrestningar än det borde vara, och vi har anledning att stanna upp och reflektera. Låt oss påminna oss ett ögonblick om de kriser som nu är i rörelse. En pandemikris som fortfarande pågår på vissa håll i världen. Vi är över det värsta i Sverige. Vi har en klimatkris som inte ser ut att ha nått slut. Vi har en miljökris i vidare mening med många inslag som också är djup, särskilt biodiversitetsfrågorna är besvärliga. Vattenkris kan man säga att det råder i världen också. Och många andra av de så kallade planetära gränserna är också i ett kritiskt läge. Vi har tyvärr en demokratisk kris. Demokratin pressas tillbaka på alla möjliga frontavsnitt runt om i världen. Även i vår del av världen förekommer svikt, skulle jag säga, för demokratin. Europa, Sverige är inte värst drabbat, men det finns även här en del tendenser till att det luckras upp. På sikt kan det bli allvarligt. Vi har en bredare samhällskris som har att göra med frågor om sammanhållning, identitet, deltagande och sådana frågor.
Och vi har förstås en sorts framtidskris i den meningen att vi inte riktigt har någon tydlig berättelse om vart vi är på väg. Alltså den långa efterkrigstidens olika bärande berättelser som också hade sin särskilda politik är borta. Och då är det dags att titta tittar man lite närmare på de här sakerna så kommer man in på det som kallas för jordsystemtrender. Alltså hur mår planeten kan man säga. Och jag vill börja därför att jag tycker att det är på något sätt grunden för allting. Hur planeten mår, det är den här planeten vi lever på. Och då ser vi att från ungefär mitten av 1900-talet så sker en kraftig ökning på i stort sett alla dimensioner. Här pratar vi om koldioxid i atmosfären, här pratar vi om metanutsläpp, här pratar vi om försurning i haven, här pratar vi om förlust av tropiska skogar, här pratar vi om uppodlad mark till exempel. Det finns knappt någon sån kvar. Att odla upp hur mycket fisk vi fångar och så. Allting accelererar kolossalt och det kallas mycket riktigt den stora accelerationen. Tittar man då på de samhällsekonomiska trenderna, samma sak, så ser man att även det stiger med dramatisk hastighet från precis samma tidpunkt, ungefär vid mitten av 1900-talet. En del har längre historia, men mycket sker då. Det sammanfaller, ett inslag är förstås världsbefolkningens tillväxt, men också konsumtion av alla möjliga slag. Produktion av papper, konsumtion av gödningsmedel, byggandet av stora dammar som kräver en massa betong, kommunikationer av olika slag, turismen, resandet, transporterna och naturligtvis bruttonationalproduktens ökning, likadant en dramatisk sak. Alltså detta är ju på många sätt saker vi gillar. Vi tycker om kommunikation, ibland är det fint att resa. Vi tycker om investeringar och vi tycker om tillväxt därför att vi kan få mycket ut av detta. Men det finns ett tydligt samband mellan de här två dimensionerna. De här två grupperna av kurvor hör ihop. Den senare orsakar den förra kan man säga. Och eftersom den förra, den som handlar om planetens hälsa, är så oerhört dyster kan vi inte bara slå oss till ro men fortsätta på det här sättet och ha uppåtgående kurvor på det här viset. Så någonting måste göras här. Och då har den här begreppet antropocen kommit upp. Och jag vill gärna lansera det här som ett övergripande begrepp som det som ett sånt som vi kan liksom sortera in mycket av de olika krisfenomenen under. Antropocen är ett bra begrepp, precis som miljö, därför att det fångar liksom in väldigt många olika delar. Och här ser vi en bild på Paul Crutzen, en nederländsk forskare som gick bort för något år sedan. Nobelpristagare i kemi på 90-talet. Han var mycket verksam i Stockholm faktiskt. Och han lanserade det här ordet som ett sätt att byta ut ordet holocen. Som är beteckningen på perioden sen senaste istiden. Vi lever inte i den perioden längre, vi lever i antropocen. Och det är klart att här finns en ganska ny, relativt ny politisk historia som har börjat att försöka ta hand om de här frågorna. Långt innan antropocenbegreppet fanns så fanns ändå tankar på att miljön var ett problem och började komma efter andra världskriget. 1972 ordnade vi Stockholm. Eller Förenta Nationerna ordnade i Stockholm med hjälp av den svenska regeringen och många andra förstås en konferens som handlade om världens miljö. Det var den första stora internationella konferensen. Där ser vi ett porträttbild på generalsekreteraren Maurice Strong där han är ute i Skarpnäck och pratar med NGOs, alltså non-governmental organizations och deras aktivister och representanter och så. Så det var mycket, mycket livaktigt och sedan dess har det skett en enorm utveckling på det här området, men trots allt som sker så är det inte tillräckligt. De stora trenderna som vi ser går fortfarande åt fel håll. Jag vill gärna slå ett slag för att Sverige har betytt väldigt mycket. Vi har liksom en stolt tradition här. Jag bara samlade ihop några porträtt på personer som betydde mycket, dels för FN-konferensen och dels för den fortsatta utvecklingen. Där känner vi igen politiker, inte minst inom utrikespolitik och miljöpolitik. Där känner vi igen fredsmäklare, det handlade också om nedrustning, antikärnvapenkampanj. Vi ser en diplomat som Sverker Åström där uppe till vänster. Vi ser en forskare uppe till höger som var med och grundade Stockholm Environment Institute. För några årtionden sedan Gordon Goodman, han kom ursprungligen från Swansea i Wales. Från enkla förhållanden. Men det här är personer och även Sverige som nation som har betytt väldigt mycket. Vi har alltså någonting som vi kan bygga vidare på. Man pratade
på den tiden redan om, på 70-talet, om en annan typ av ekonomisk tillväxt. Man var inte emot ekonomisk tillväxt, men det måste skifta. Det har tagit 50 år. Vi har fortfarande inte lyckats skifta alls i närheten av det vi borde göra. Så här finns en inbyggd problematik. Och då så har, att jag säger det här nu, det bygger lite grann på forskning som jag har gjort. Och tillsammans med en kollega. Och vi ger strax ut en bok om alla dessa frågor. Och placerar Stockholm i mitten för alltihopa. Den mänskliga miljön. En idé från Stockholm lite grann. Vi stryker under Stockholms roll i detta. Nu är det ju en global utveckling. Och vi försöker se, var finns den progressiva historien här? Var finns det, hur kan vi berätta en historia som handlar om framsteg? För det handlar om framsteg på miljöpolitikens område. Och vi måste fortsätta att bygga mer sådana framsteg. Tittar vi då på de personer, om vi på nytt håller oss till Sverige, som jobbar med det här, så ser vi att de är inte nödvändigtvis bara så att säga gröna människor som jobbar med de frågorna. Anna Lindhagen till exempel i Stockholm var med och byggde upp koloniträdgårdar i början av 1900-talet. Hon var en social aktivist kan man säga. Hon var också aktiv i Stockholmspolitiken och jobbade med socialvård. Det var hennes yrke. Vi kan ta den här historien ända fram till det sena 1900-talet med Bert Bolin, den framstående meteorologen och klimatforskaren som blev både grundare av och första ordförande för IPCC, FN:s klimatpanel. Så att här finns många bidrag som vi kan vara stolta över och som vi kan bygga vidare på. Det här handlar egentligen om en sorts planetär krislösning skulle man kunna säga, och lokal krislösning i Stockholm. Och begreppet planetära gränser har jag redan använt. Här ser ni några namn på Sverigebaserade institutioner. Även Future Earth, stora internationella programmen, har kontor i Stockholm. Vi ser det runt omkring oss idag. Fortfarande exempel på hur sociala rörelser och stora grupper av befolkningen mobiliseras för att försöka göra någonting. Och de flesta är kanske frustrerade över att man inte kan göra mer än man gör. Eller mer än man kan. Man skulle vilja göra mer, men man vet inte alltid riktigt hur det ska gå till. Dialogen mellan medborgare och politiker och makthavare är väldigt viktigt att upprätthålla. Därför är demokratins kris allvarlig. Ja, och så kommer då pandemin. Som visar sig inte alls bara vara en fråga om smitta och sjukdom. Utan det visar sig att den slår olika beroende på var man befinner sig. Och det finns precis hur mycket belägg som helst runt omkring från de senaste 2 åren. Jag tog bara ett par exempel här. Från pandemiåren. Här pratar Världsbanken till exempel om att covid-19 påverkar de fattigaste mest. Och pandemin ökar ojämlikheten i världen. Går man till en ultrakapitalistisk institution som Brookings Institution till exempel, så hittar man liknande uttalanden. Recessionen kring covid-19 skapar mest ojämlikhet i USAs moderna historia. Det kan vi läsa här. Den framstående ekonomen Daniel Roderick skriver om innovation. Det är viktigt att innovationen tillfredsställer ekonomiska och sociala mål snarare än de begränsade intressena hos några små grupper av investerare. Jag tog de här exemplen för att de samfällt visar på att det uppstår en diskussion om omprövning. Innovation är ingenting nytt. Ojämlikhet är ingenting nytt. Men när dessa faktorer accelererar och söker nya vägar så är det ofta kopplat till krisen. Ett par enkla illustrationer också av hur det ser ut efter en pandemi. En grupp ekonomer har tittat på detta. Här ser vi något som kallas för Gini-koefficient. Vi behöver inte gå in på vad det är för något så mycket. Men det handlar om ojämlikhet. Ju högre upp den här kurvan man kommer desto mer ojämlikhet. Och några år efter en pandemi, ni kan se på skalan där nere, ju fler år, upp till 5 år då, desto mer växer alltså ojämlikheten i ett samhälle. Och den växer särskilt mycket om det är låg tillväxt. Det högre tillväxt dämpas där lite grann, men effekten finns fortfarande kvar. Tittar man på arbetslöshet som i den här grafen då, så ser man på samma sätt att efter en
pandemi så försämras utsikten att få jobb. För de som har en hög utbildning går det ändå någorlunda hyggligt. Men för de som har en låg utbildning, basic education, så går det sämre. Och det här är bara ett par exempel. Det skulle kunna gå sitta en hel eftermiddag och visa bilder på hur ojämlikheten ökar till följd av pandemier. Det vill säga, det blir mer att ta hand om. Och här ser vi då en svensk skog där det brinner väldigt mycket. Och då ska vi tänka på krismyndigheten i Sverige, alltså MSB. Som förut hette någonting där ordet kris ingick, det gör det inte längre. Men det är ändå vår svenska krismyndighet. Och jag vill lyfta fram den, dels därför att den är väldigt viktig i kriser. Men också för att det finns någonting, tror jag, lite för begränsat i sättet att tänka om kriser. I vår krisberedskap. Den är på något sätt skapad egentligen tidigare och för en tid som inte var lika kritisk som vår. MSB använder väldigt mycket ordet eller begreppet samhällsskada, samhällsproblem. Och här vill jag, känner jag faktiskt, när vi har chansen att göra ett avbrott i framställningen här, så skulle jag vilja göra det och ta en paus här. För jag måste nämligen kolla det här ordet som jag vill gripa efter. Det är lite viktigt för mig nämligen. Ja, på den här bilden så ser vi alltså en helikopter som försöker släcka bränder i skogen. Och det vi tänker på här är kanske, vi tänker förstås på den svåra sommaren 2018 med värmeböljan och torkan. Vi tänker och kanske också på den stora Västmanlandsbranden några år tidigare. Det jag vill att vi ska tänka på här det är att det här förstås är också ett sätt att som kriser manifesterar sig på. Och det kallas på MSB-språk för samhällsstörningar. Och kriser i svensk diskussion är väldigt ofta, vi har liksom en tradition att tänka på det som samhällsstörningar. Det blir med bränder, det blir kanske översvämningar. Nu var det en chock att vi fick en stor pandemi, det blev också en kris. Men det som är karaktäristiskt för, och MSB är bra på att klara sådana här uppkommande tillfälliga avvikelser från det normala. Åtminstone hjälpligt. Men vad jag vill fästa uppmärksamheten på det är att det egentligen inte finns något riktigt tänkande om det som alstrar kriserna. Det är när krisen, MSB är en myndighet för den kris som redan har brutit ut. Och vad som kännetecknar den svenska utvecklingen, och inte bara vår tror jag, utan ganska många länder, är att vi har haft alldeles för lite fokus på att förbereda oss för kriser. Att göra detta i god tid och att tänka efter om hur det kan gå till. Och då kan vi säga att det är ganska nytt i den svenska historien. Vi hade bättre beredskap förr. Och det stora skiftet här kom på 90-talet. I början av 90-talet, då hade vi en djup finanskris, en statsfinansiell kris. Den var det nödvändigt att ta itu med. Lindbeck-kommissionen fick uppdraget och de kom med den här rapporten som Assar Lindbeck står och håller i här. Och ni känner igen många av dem som var med där i kommissionen och överlämnade den till ministern på den tiden, Anne Wibble. Det finns mycket att säga om just den här rapporten, men en intressant sak tycker jag är just hur man radikalt föreslog ett radikalt program för att skära ner på de offentliga utgifterna och också att avreglera den offentliga sektorn. Det var inte bara den här rapporten som pekade i den riktningen. Det var ett allmänt skifte i det ekonomiska och politiska tänkandet kan man säga vid den här tiden. Men de förstärkte varann. Och vi fick en utveckling där man inte skulle ha så onödigt mycket personal i sjukvården. Man skulle inte ha så onödigt mycket beredskapslager, inte så mycket oanvända artiklar på hyllorna. Man skulle avskaffa beredskapsjordbruket. Vi skulle inte ha någon inhemsk produktion med ett överskott som skulle lagras för framtida kriser. Vi skulle heller inte ha några sådana här byggnader på landsbygden som innehöll utrustning av olika slag och lager även av mat, torrfoder och sånt. Vi fick en just-in-time-filosofi. Den ekonomiska effektiviteten prioriterades väldigt mycket. Man kan säga att det var begripligt i det moment som vi befann oss i här några år in på 90-talet att göra så. Men vad man än tycker om själva den politiska inriktningen så kan man säga att effekterna syns nu. Har synts på senare år när vi har hamnat i de här krisfenomenen. Jag tror att vi
behöver aktivt komma bort ifrån det här kortsiktiga sättet att tänka och tänka på längre sikt. Och då skulle jag vilja slå ett slag för att vad vi behöver göra nu, det är att koppla ihop begrepp som förut har levt lite olika liv. Beredskap är ett ord jag redan har använt och det kanske är det överordnade begreppet här, men det hör ihop med begreppet hållbarhet som ju vi känner igen från FN:s hållbarhetsmål. Det hör ihop med ett gammalt, ska vi säga, klassiskt samhällsargument, nämligen trygghet, känslan av att faktiskt kunna tänka på framtiden utan oro. Också omsorg, omsorgsarbetet, samhällsinstitutioner av olika slag som sörjer för omsorgen, få ha någonting emot det. Och förstås kanske särskilt i livets begynnelseskede och livets slutskede då man är lite skörare. Och säkerhet, som ju nu är ett ord högt på dagordningen. De här orden, säkerhet hör ihop med det militära ofta, omsorgen hör ihop med vårdsektorn, tryggheten kanske hör ihop med vissa typer av politik, hållbarhet hör ihop med miljö och klimat och sådana frågor. De här begreppen tror jag finns egentligen, ligger närmare varann än vi tror och har tänkt på förut. Och att det nu är tiden inne att börja tänka dem så att säga närmare varann, föra dem närmare varann i vårt sätt att föreställa oss vad vi ska göra. Både i samhället i stort, politiskt, institutionellt och inte minst i forskning. Och Forte är ju en forskningsfinansiär. Och det finns liksom sätt att tänka om det här tror jag som vi kan utveckla. Och jag vill gärna lyfta fram då i kontrast mot de här begreppen ett begreppspar som där vi ofta sitter fast. Vi tänker på, som ju Lindbeck-kommissionen gjorde, på effektivitet. Att vi ska kunna klara saker. Ja, du hörde vad som hände där. Jag måste slå ljudet. Vi ska kontrastera det här med det här begreppsparet effektivitet och solidaritet som står liksom i en viss spänningsförhållande till varann. Vill man vara effektiv, vill man göra saker så snabbt och billigt som möjligt, så är det inte lika lätt att få sammanhållningen att fungera. Det som handlar om samhällets sammanhållning och solidaritet står ofta i spänningsförhållande till effektivitet. Jag tror att det trista begreppsparet ska vi försöka jobba oss ur och istället tänka på de här begreppen som de där 4-5 begreppen ovanför. Och då vill jag poängtera att forskningen betyder väldigt mycket för, inte bara för de resultat som den kommer fram till liksom i form av allt som det som forskning kan ge på olika områden, utan också indirekt, ja även direkt faktiskt, för vilka värderingar och vilken färdriktning som vi har i ett samhälle. Forskningen påverkar vårt sätt att tänka, den sätter begrepp i omlopp, den talar om för oss lite grann, just som med de här begreppen jag just nämnde, vilken rangordning de ska ha. Forskningen är inte det enda som påverkar det, men forskningen är en viktig del. Och därför tror jag att en viktig uppgift för en forskningsfinansiär, inte minst en sån som finansierar vård- och omsorgssektorn, omhändertagandet, den typen av frågor som Forte gör, behöver tänka på det. En annan sak som man måste tänka på tror jag, det är hur, det är en självklarhet kan man tycka att forskning och utbildning ska höra ihop. Det kallar vi för att vi ska ha en forskningsbaserad utbildning till exempel och en forskningsanknytning av utbildningen. Men det är mer än en fras det där. Det handlar på något sätt om att vi måste få in, vi måste öka den här påverkan. Vi måste tänka mer på hur utbildningen sker. För via utbildningen så får man inte bara ut ny kunskap i samhället genom studenterna som blir klara och går ut och jobbar, utan det är också så att de tar med sig de värderingar och den diskussion, den riktning som forskning kan bidra med. Och vi behöver tänka ännu vidare om det så att vi får en cirkulation av kloka och sunda och goda idéer i samhället i stort. Och därför behöver vi öppna på barriärerna mellan fortbildning, folkbildning, akademisk utbildning, olika typer av cirkulation som vi använder för att sätta idéer och kunskap i rörelse. Och det här menar jag är särskilt viktigt just nu. För ska vi komma någon vart med de här begreppen som jag
pratade om för ett ögonblick sedan, om omsorg, solidaritet och den typen av, ska vi säga, sammanhållande begrepp, då behöver vi också försöka formulera detta. Vi behöver en, vad jag kallar då för, en vägledande vision. För det som på många sätt är vårt största samhällsprojekt är ju faktiskt utbildningen. Och jag ska bara visa här ett par exempel på forskare som har stått i spetsen för den sortens tänkande som jag för fram här. Nämligen de här två som är verksamma, eller har varit verksamma i Storbritannien, nederländare Johan Schott till vänster, som ledde ett institut i Sussex fram till nyligen, och den numera världsberömda ekonomen Mariana Mazzucato till höger. Jag tar dem som exempel. Det finns många andra förstås som jobbar med liknande, på liknande sätt. Men vad de gör, det är att de försöker formulera den här transformationen, den här omställningen som vi befinner oss i. De har gjort det under många år. Vi är många som har försökt göra det under många år. Och de betonar också väldigt mycket att man behöver nu investera. Vi behöver tänka på de gemensamma uppgifterna vi står inför. Och då kan vi inte vänta längre. Vi måste liksom komma ut ur den här krisen, och det kan vi göra genom gemensamma investeringar. Det pågår just nu när det gäller begreppet säkerhet. Det byggs, försvarsbudgeten har ökat i många länder av kända skäl. Men det är inte annorlunda med budgetar för omsorg, för vård, för skola. Vi behöver tänka på ett helt annat sätt om hur vi gemensamt ska trygga detta för ett tryggare samhällsutveckling. Och då är förstås igen forskningsfinansiärer som Forte väldigt viktiga. Och där är samhällsinstitutioner väldigt viktiga. Men det är också viktigt att inse att det här är inte gratis. Det här kräver investeringar, kostar. Det betalar sig på lång sikt, men i det kortare och medellånga perspektivet så är det, kostar det. Och det innebär att vi står också inför en stor avvägning mellan hur mycket som vi ska investera och hur mycket vi ska satsa på olika typer av privat konsumtion. Och detta är förstås ytterst, i den yttersta instans, en politisk fråga. Men den har väldigt mycket att göra med de här krishanterande inslagen i samhället som vi nu ska vara intresserade av. Ja, jag tycker mycket om den här bilden som visar det universitet där jag själv jobbar, nämligen Tekniska högskolan i Stockholm. För ungefär 100 år sedan, lite knappt 100 år sedan, en sån här typisk ceremonitillfälle när man håller fram flaggor och standard och har klätt sig fint för att man får examensbevis och går ut i samhället. Jag tänker på den där frågan då, vad är det för kunskap som förmedlas här? Jag skulle vilja säga att det vet alla. Det är väldigt enkelt, en helt entydig bild av vad som sker här. Ingen behöver undra. Och kunskapsmassan som de här studenterna har fått i sig under ett antal år, den är också definierad, hårt definierad och väldigt given. Och den har fungerat mycket bra. Men om man tittar ut över den värld vi lever i, och inte bara intresserar sig för svensk industri och dess mer närliggande behov, så är det en väldigt komplex värld. Och den växer hela tiden, både komplexiteten och världen. Den fylls av mer och mer svåra problem. Och det betyder att den kunskap som vi behöver försörja denna värld med måste ha samma egenskaper. Den måste också vara komplex. Den måste ha beredskap. Även kunskapen måste ha beredskap för att möta de här utmaningarna. Vore det enkelt skulle vi redan ha nått de här 17 hållbarhetsmålen. Men det är inte enkelt. Det är väldigt, väldigt svårt. Och därför behöver vi, som sagt, utveckla den här visionen för vårt utbildnings- och forskningssystem. Och där behövs vi allihop. Där behöver vi alla hjälpas åt att formulera bättre idéer om framtiden, satsa ännu hårdare, investera ännu mer, studera ännu hårdare, göra mer, undervisa bättre. Och när jag på senare år har sysslat med såna här frågor, så som ni såg, jag har skrivit den här boken om kris, som förstås framkallades av en kris, vår djupa pandemikris framför allt.
Jag har skrivit en bok om antropocen, därför pratar jag så gärna om antropocen. Jag är helt övertygad om att detta är ett ord för framtiden som fler och fler måste lära sig och förstå. Men jag har också skrivit en bok de senaste åren om bildning, och länge tänkte jag att det är något helt annat. Kunskap och bildning, ja, ja. Det är fint, och det gick att skriva om det. Men ju mer jag tänker på de här böckerna, desto mer inser jag att de hänger ihop. Bildning, antropocen, kris. Vi behöver kunskaperna, vi behöver en bred kunskap. Och det är inte för ett reservat för några få som behöver den här kunskapen, utan vi behöver en brett och spritt i samhället för att kunna möta framtida kriser. Och det gör vi bland annat för att vi ska ha en annan sorts beredskap, nämligen att möta desinformation. Att möta de som pratar om fakta men inte har några fakta. Eller som bara ljuger eller hänvisar till vidskepelse eller religion eller något annat som ersättning för kunskap. Jag har den största respekt jag kan tänka mig för religion och tro och den typen av övertygelse. Men allt har sin plats, och man kan inte, vissa problem klarar man inte att lösa med religion. Vi behöver en fungerande press. Det här är min favoritforskare på det området i USA, Michael Judson, hans fina böcker om varför vi behöver en unlovable press, som man kallar det för. Utan dem fungerar det inte. Min kollega är vid Yale-universitetet, historikern Timothy Snyder, som har skrivit flera viktiga böcker om hur samhället håller på att spåra ur. Han har forskat, hans egen forskning går väldigt mycket tillbaka till Centraleuropa och Nazi-Tysklands utveckling. Han har sett hur det gick till där på 30-talet. Han vet hur snabbt det kan gå om det börjar gå åt fel håll. Hur samhällen kan bokstavligen spåra ur. Det låter kanske dystert, men det är också delvis ganska dystert. Vi behöver tänka om när det gäller kunskapens och forskningens och utbildningens och bildningens roll i samhället. Och vi gör det för att vi ska kunna bygga trygghet och solidaritet och omsorg och beredskap och säkerhet. Alla de sakerna hör ihop. Och därför har jag också satt upp de orden, några av dem, på den här listan över den nya accelerationen. Sånt som kommer ur krisen, för kriser accelererar processer. Vad är det som kommer att bli bestående? Vi kommer att få mer transformation, vi kommer att få mer omställning. Den kommer att fortsätta, jag är helt övertygad om det, även om den fortfarande går för långsamt. Vi kommer att få mer betoning på investeringar, kollektiva investeringar. Av detta följer också att vi kanske inte kommer att konsumera lika mycket privat som tidigare. Vi kommer att behöva ta ett stort offentligt ansvar för detta. Det betyder förstås inte att vi inte kommer att ha en marknad. Men det betyder en tyngdpunktsskifte för säkerhetens och för beredskapens skull. Och därför är just de orden också med på den här listan. Det här tror jag är morgondagens nyckelord på många sätt. Och därmed... Tack för mig, tack för ordet och för er uppmärksamhet. Varmt välkomna tillbaka ska ni vara. Vi ber om ursäkt förstås för detta teknikstrul. Nu tror jag att vi har ordning på grejerna. Vi stuvar om lite grann i programmet, så nu ska vi alldeles strax presentera den första panelen. Men ni ska få börja med att se en film. Tre olika röster om vilka som de tycker är de största samhällsbehoven just nu, vilka utmaningar de ser och hur vi kan förbättra läget. Varsågoda. Idag har vi en uppsjö barn som växer upp med väldigt, väldigt mycket riskfaktorer. Och vi som jobbar med förebyggande arbete märker väldigt tydligt att riskfaktorerna är många fler än skyddsfaktorer. 2,2 miljoner idag seniorer i vårt land. Vi är mycket friskare, vi lever mycket längre, vi jobbar längre. Men när vi blir skraltiga och sjuka så kommer vi att behöva mycket olika insatser. Jag skulle väl säga att unga ofta tänker på välfärden som någonting mycket bredare. Alltså någonting som kanske mer liknar ett rättighetsbaserat arbetssätt. Det liksom som innefattar hela barnkonventionen till exempel, som ju nu är lagstiftning. Vi har människor idag som växer upp väldigt, väldigt långt ifrån våran demokrati, som inte har någon kunskap av vad som gäller. Och så, den bristen på integration är en enorm samhällsutmaning. Att många unga växer upp med liksom
ja, men, tydliga rasistiska påhopp dagligen, att vissa barn inte får vad de behöver i skolan, att skolan inte upplevs som en trygg miljö, att man konstant matas med bilder av liksom, att det är våld i samhället, att det är farligt att besöka akutmottagningar. Alltså, den typen av saker skapar en oro som i sin tur, tänker jag, påverkar hela bilden av samhället och välfärden som lite svajigt, även om det kanske i grunden är väldigt bra för väldigt många. Sen tror jag också att man måste fundera över vilka är det som ska vara med i det här samhällskontraktet som vi ändå har på något sätt. Naturligtvis ska det vara staten och kommunerna och regionerna, oavsett hur de nu ser ut och hur många de är. Men jag tror det är oerhört viktigt att man nu öppnar upp väldigt tydligt för det civila samhället. Att man gör klara och tydliga spelregler så att det civila samhället och non-profit-organisationer kan få möjligheter att vara med och bygga den framtida välfärden. Samverkan mellan socialtjänst, polis, kommun, skolor, näringsliv, föreningsliv, alla vi människor som är skyddsfaktorer kring de här barnen som växer upp och de här behoven som finns. Vi samverkar på ett helt annat plan, vi har en kontinuerlig samverkan. Sen har vi fortfarande problem med lagstiftningen, att den ibland kan vara ett problem för vår samverkan. Men den pågår hela tiden efter de förutsättningar vi har, och det är en ljusning i det hela. Många unga kanske får en förklaring av att deras rättigheter betyder att staten eller samhället är skyldiga dem någonting. Och till viss del så är vi väl liksom alla tillsammans skyldiga varandra en hel massa saker. Men att, jag tror att där måste man verkligen prata mindre om så här rättigheter och skyldigheter och bara prata om gemensamma åtaganden på något sätt. Då är det dags att diskutera detta i panelform, och vi har en femhövdad panel här. Varmt välkomna allihopa. Karin Tegmark Wisell, generaldirektör för Folkhälsomyndigheten. Varmt välkommen. Magnus Jägerskog, du är generalsekreterare för BRIS. Välkommen du också. Sanna Detlefsen, du är direktör vid Stadsmissionen i Östergötland. Varmt välkommen. Tack. Och så har vi Niklas Mårtensson som är generalsekreterare för Funktionsrätt Sverige. Välkommen. Tack så mycket. Och Jenny Berg Nilsson som är verksamhetschef för Fryshuset i Malmö. Varmt välkomna allihopa. Om jag börjar med dig, Karin. Du har ju varit, ni har ju varit, och vi har sett dig mycket under pandemin förstås. Om du tänker på behoven i samhället kopplat till folkhälsa, psykisk ohälsa, ojämlikhet. Hur tycker du att de behoven har förändrats under den här pandemin? Pandemin har ju inte bara satt fokus på Folkhälsomyndigheten som det inledde med att säga, utan också på de ojämlikheter som finns i samhället. Och vi ser ju i våra mätningar, för att det är ju en av grunderna att mäta, följa upp, peka på behoven, så ser vi ju att ojämlikheterna har ökat. Och de grupper i samhället som vi visste redan sedan tidigare behövde långsiktiga preventiva insatser, de har ytterligare synliggjorts och förstärkts i den här krisen. Mm. Och behoven är ju egentligen de samma, men krisen har ju gjort att vissa av de här viktiga mötena, de preventiva åtgärderna, interaktionerna från frivilligsamhället har så att säga ställts tillbaka till viss del. Men vi ser också krisen att det har pekat på, ger oss ett fönster att verkligen se. Vi måste arbeta med de här frågorna, för även i en kris så kommer det finnas delar i samhället där det blottas och resurserna från samhället är så pass mycket större behovsmässigt. Så att det ger också en synlighet på att vi måste jobba med det preventiva för att också stå starkare i en kommande kris. För det var lite det som var B-frågan på det här. Jag tror att vi kommer få höra från alla de här fyra att de har sett deras medlemmars och behov öka. Vad är era reflektion kring det? Hur ska ni vara med från Folkhälsomyndigheten och möta det? Ja, dels är det att mäta och peka på och sen också synliggöra framgångsfaktorer och huret. Och att jobba med på olika sätt datastyrd folkhälsa. Att visa vad är det de här grupperna finns och vad ser vi vinster för individerna men också för samhället. Att synliggöra det, att det här handlar inte bara om att vi ska ha en humanistisk syn, att alla i samhället ska ha en möjlighet, utan också att påvisa med beräkningar, utvärderingar, se hur vi förflyttar oss eller inte förflyttar oss för att hjälpa beslutsfattare i samhället. Vad behöver vi insatser för att stärka välfärden och göra förutsättningar för samhället? Mm.
Och vi ser ju grupper som vi har särskilda behov i. Jag menar, det nämndes i inledande filmen om de som är över 70, som vi ser behöver både kognitiv stimulans, men de behöver också stimulans vad det gäller rörelse och interaktivitet, möte med varandra. Och där pandemin gjorde att den gruppen blev särskilt sårbar för att få minskat stöd från samhället i de här delarna. Och igen blev det då de grupper som tillhörde de äldre som inte hade det sammanhanget på annat sätt som föll tillbaka. Men det finns ju flera grupper och det gäller ju också i det tidiga livet, barnens behov. Vi ska höra om flera grupper här. Jag tänker att vi går till dig, Magnus. Jag vet att du tycker att barns rättigheter är ju starka på pappret. Vi har ju barnkonventionen. Men att politikerna misslyckas med att tillgodose de här behoven, varför då? Nej, men det ser vi dagligen i vår verksamhet, hur barn beskriver en livssituation där det är väldigt tydligt att deras rättigheter på olika sätt åsidosätts eller kränks helt enkelt. Så någonstans så finns det ju just nu en väldigt stark mobilisering kring barnkonventionen, och den har nog aldrig varit så stort. Hur myndigheter pratar, man får rutiner på plats på ett helt nytt sätt, så händer ju mycket. Men det är ju en stor skillnad mellan de dokumenten till att det gör skillnad på riktigt i barns liv. Hur tycker du att pandemin har påverkat barns rättigheter? Vad har ni sett? Alltså som ett barn berättade för oss precis i början av pandemin, att pappa brukar slå mamma, men nu när vi är hemma hela tiden, då slår pappa hela tiden. Och det är väldigt, väldigt tydligt i vår verksamhet att för barn som redan innan pandemin befann sig i en utsatt situation, ofta med våld, ja, men för de grupperna av barn så har pandemin lett till väldigt stora svårigheter. Situationen har förvärrats. Och detsamma kan vi se när barn som vi vet lider av psykisk ohälsa, till exempel panikångest eller olika ätstörningsproblematik. För de grupperna av barn så har pandemin lett till väldigt, ja, men ett försämrat mående helt enkelt. Så på det sättet så slår ju pandemin väldigt ojämlikt. För stora grupper av barn så har ju inte pandemin kanske fått de här effekterna. Men för vissa barn som finns utsatta i vissa grupper så har det blivit ännu tuffare. Ojämlikheten där som Karin var inne på. Sanna, jag vet att ni också har sett att många människor har liksom tippat över gränsen och fått det ännu tuffare. Mm. Och när pandemin slog till så sa vi på Stadsmissionerna att vi förstod ju på en gång att här gäller det för oss att aktivera oss och hålla öppet. Vi gjorde det hela tiden rakt igenom och backa inte en sekund för det. Med stora respekt för restriktioner som var. Därför att vi såg att det var så många instanser i samhället, de bara försvann. Människor som lever i hemlöshet fick inte boende, sociala rättigheter tillgodosågs inte. Information nådde inte alla människor, och det blev otroligt svårt. Och väldigt många människor som levde kanske lite på marginalen innan, låginkomsttagare, och sen så var man då hemma med sjuka barn, man hade förkylningssymptom, och då klarar man sig inte. Det är så många barn som lever i fattigdom i Sverige idag, och så många människor som inte har mat för dagen. Och där har vi sett ett enormt tryck på Stadsmissionerna, både i Östergötland där jag finns, men också i hela landet. Vi ska snart diskutera vad vi ska göra åt det här, men Niklas, ge oss en liten bild från din verklighet. Hur har det sett ut under pandemin? Ja, vi företräder personer i livets alla skeden, men jag tänker, om jag börjar där som Karin slutade och även Magnus tog vid med barn och unga. Där är det ju, jag vet att Johan Karlsson brukade säga, din företrädare, att den viktigaste hälsofrämjande insatsen vi som samhälle kan ge, det är en fungerande skolgång. Och det gör vi ofta, men inte alltid. Vi har 15% som går ut skolan utan fullständiga betyg, som inte kan söka ett gymnasieprogram efter eget val. Och jag tror att de här gruppen har ju haft det värre under pandemin. Man har inte träffat kompisar, lite som Magnus var inne på, just det här med att man drabbas i familjesituationen i pressat läge. Och sen de som behöver särskilt stöd kan inte få det. Vi är en lärare på plats alla gånger, inte på samma sätt. Och vi har en sen tidigare en stor grupp som har en ökad utsatt av för mobbning, inte når betygen och vantrivs och har en frånvaro som är ganska hög. Så att här har vi en stor insats att göra som samhälle. Viktigt med bra start på livet. Vi ska återkomma till vad vi ska göra. Jenny, du jobbar mycket med ungdomar, unga människor i Malmö. Hur har det varit för dem under pandemin? Ja, det har ju varit som hos de andra, men Malmö är ju Sveriges mest ojämlika storstad. Och det finns ju de stora områdena med socioekonomisk utsatthet, det går ju upp till 20,2%. Om man jämför med Stockholm så är det 4,8%. Mm. Så redan där ser man ju att det finns ett jättebehov. Vi är också porten till Europa. Jag tänker bron till Köpenhamn och sådär. Så att vi har ju stor problematik. Mm. Men vi valde ju också att ha öppet under pandemin så mycket vi kunde. Just för att det fanns ett behov, och vi hade viss matutdelning och sådär till barn också.
Nu vittnar ju ni fyra här, civilsamhällesorganisationerna, om att det har varit en tuff tid under pandemin. Karin är också inne på det, att ojämlikheten har blivit ännu tydligare. Ni beskriver ju det väldigt väl här. Vad skulle man kunna säga? Civilsamhället ser vi nästan i Sverige idag som en del av det offentliga. Vi har en tendens att vi är väldigt självständiga tills det händer något. Och då tycker vi att vi ska få hjälp. Är vi för bortskämda, tycker ni? Vad skulle vi kunna göra? Vad kan man göra mer än att... till exempel swisha pengar till BRIS eller så. Magnus, vad säger du? Nej, men civilsamhället är ju en väldigt heterogen grupp av massa olika organisationer. Det tycker jag är det första som är viktigt att säga. Om jag tar BRIS specifikt, vi driftar den nationella helplinen för barn i Sverige. Samma nummer som om man ringer La Strada i Ukraina eller i 30 andra europeiska länder, det är EU-kommissionsnummer. Och det är ju en del av, så att säga, skyddsnätet för barn, och som verkligen är någonting som det offentliga bär ansvar för. Så att det har man, de delarna, till att man har frivillig verksamhet och man räcker ut en hand till någon medmänniska. Så det är en sån otrolig bredd. Det finns en stor bredd. Vad säger ni? Vad skulle man kunna göra mer om man nu vill vara med och hjälpa till och bygga upp här? Nej, men det handlar ju jättemycket om att länka civilsamhället. Det är som vi är otroligt olika. Vi har massa olika inriktningar. Här måste man ju länka det civilsamhället har att erbjuda och det vi kan genomföra med det offentliga och knyta ihop det. Och där vill ju vi på Stadsmissionen också länka in näringslivet. Därför att vi måste ju skapa det här samhällskontraktet som gör att alla får det bättre och att ingen kommer efter. Men finns inte de länkarna idag? Nej, men de är alldeles för svaga och alldeles för otydliga. Under pandemin tycker jag i och för sig att man tog ett ganska stort ansvar och såg till att det kom rejäla påfyllning av statliga medel till oss i civilsamhället så att vi kunde gå in och göra action kring de människorna som vi möter och faller emellan. Men jag tror att jag vill ju hoppa in i lagstiftningsstrukturen kring hur vi också ger möjlighet för det offentliga att både upphandla och ge uppdrag till oss i civilsamhället och att vi tajtar oss. För då kan vi göra massor. Lagstiftningsförändringar framför dig där? Ja, men till exempel i upphandlingsdirektiven, där behöver man se till att det finns då utrymme för att göra både direktupphandlingar och kontrakt som gör att civilsamhällets, vad man säger, särart, att man använder det som är kraft i samhället. Mm. Därför att vi har olika logiker och vi kan göra på lite olika sätt, och framförallt så tänker jag att vi kompletterar varandra oerhört bra. Mm. Det är ett konkret förslag, Magnus, du ville haka på det. Ja, men jag tänker just det här med, vi står ju för så mycket olika delar i civilsamhället och jag tycker det är en styrka, men det som, en sak som förenar oss, det är ändå att vi har ju företräde våra medlemmars och vår målgrupps bästa. Så att lyssna på oss, vi riktar ju lampan där det behövs som mest, och vi har ju kontakt med våra medlemmar. Jag tycker det har varit särskilt viktigt nu under pandemin. Vi som företräder personer med funktionsnedsättning och kroniska sjukdomar har ju direkt kunnat slagit larm, till exempel när krisinformationen inte har varit tillgänglig, när man inte haft tolk på presskonferenser och mycket annat också. Så att alla vi bidrar på olika sätt, och just att vara mer aktiv, involveras i beslut och hur vi ska göra tillsammans. Där tycker jag vi alla har en jätteviktig roll. Jag ska uppmana er också som tittar och ställa frågor. Jag har min padda här, så att passa på och ställ frågor och i chatten och skriv in vad ni tycker. Karin, jag tänker jag ska höra med dig. De här beskriver ju en tuff vardag förstås för deras respektive organisationer under pandemin. Och så kommer det lite förslag här om att man ska bli bättre på att koppla ihop civilsamhället med det offentliga och med näringslivet, som Sanna sa. Vad säger du om det? Nej, men alla behövs ju i det här samhällsbygget, och vi har ju bra grundförutsättningar i Sverige, och de måste ju fortsatt stärkas och också få en förståelse i hela samhället för hur viktigt det är med de här insatserna för att vi ska ha ett samhälle som stärks utifrån en god hälsa i alla grupper. Och jag kommer tillbaka till att mäta, påvisa, och det är ju en utmaning med folkhälsofrågor eftersom vinsterna med de preventiva åtgärderna, de ser vi ju långt fram i livet. Så att här har vi som myndighet ett stort uppdrag att visa på sambanden, men också visa på framgångsfaktorer. Och skolan har ju nämnt, så jag kan ju bara instämma i min företrädare där, att skolan är en väldigt, väldigt viktig arena för att nå alla i samhället. Men också apropå att lagstiftning kom upp, att det är också en möjlighet i läroplanen med mera att föra in de delar som vi ser är särskilt viktiga att belysa för barnen, för att få en förståelse och få också möjligheten att se fördelar. Sen är det svårt som barn att få en förståelse för preventivt arbete och så vidare, men ändå ta bort stigmatiseringen i ohälsan och så vidare, att få en normalisering kring frågorna, möjliggöra för barn att få introduktion till en sund kost som vi vet på
påverkar väldigt mycket. Mm. Skolan gör mycket, men jag tror att man kanske kan hitta ännu mer ingångar för att skolan ska vara ytterligare en kraft. Mm. Sen behöver alla delar i samhället verka. Jag menar, det tror jag vi alla kommer in på. Men inte minst skolan. Jag vet att vi kommer in på det senare under dagen också. Du ville komma in där, Magnus. Jag tror att vi har varit inne på pandemin. Något som jag tycker är jätteviktigt att säga. I Sverige har vi valt en strategi från myndigheters håll där man haft skolan öppen så långt det varit möjligt. Och det är en otrolig skillnad om jag pratar med kollegor i andra länder där skolorna har varit helt nedstängda. Så jag menar här att man har verkligen haft ett brett perspektiv av barns både bästa och hälsa, tycker jag, i beaktande när man har tagit de här besluten. Så kan det finnas andra aspekter kring att ha skolan öppen och smittspridning. Mm. Men här tycker jag att myndigheterna verkligen har gjort ett otroligt gott jobb. Mm. Skolan var ju öppen i Sverige och det var många som tackade för det. Karin, det diskuterades ganska mycket också efter pandemin, den här fördelningen mellan välfärd. Vad ska välfärden ta för ansvar och vad ska individen själv ta för ansvar? När ni har gått igenom pandemin nu här, har ni förändrat er syn på var gränserna går? Men det var ju väldigt många etiska frågeställningar som blev aktuella för oss, och vi följer tillbaka då på den lagstiftning som finns där barnkonventionen dels är en lagstiftning i Sverige, men också i smittskyddslagen så finns det särskilda skrivningar om barn till exempel. Så att vi försökte ju navigera utifrån, se till helheten ur ett folkhälsoperspektiv, och det har inte förändrats för oss. Sen är det också så att lagstiftningen pekar väldigt tydligt på att vi bygger det på en förståelse för vilka åtgärder är viktiga för min hälsa och för samhällets insatser. Och den största lärdomen som vi ju har, det finns massor med lärdomar från pandemin, det är ju att nå ut i hela samhället och hur viktiga civilsamhället är där för att få kunskapen om hur man ska agera i pandemin för att inte oroa sig onödan, för att kunna vidta rätt åtgärder och för att också bidra till samhällsbygget. För det vill alla, men man måste nå ut med informationen och kommunikationen. Och vi jobbade med översättningar och vi hade ingångar till många aktörer, men den insikten och kanalerna har blivit ännu bättre nu under pandemin. Så just kommunikation och få med sig hela samhället. Sen vad det gäller åtgärderna är det ju svårt att i en akut pandemi få till stånd förändringar vad det gäller integrationsutmaningar, ojämlikheter i samhället. Så där har vi ett långsiktigt arbete att göra, och där är det svårt för oss att med insatser i pandemihanteringen bortse från de ojämlikheter som finns i hälsan, de underliggande strukturerna som skapar förutsättningar för hur vi klarar av att slås av en pandemi. Så det är inte bara hur vi hanterar den där och då, utan vi måste ha ett bra samhälle som ska kunna hantera en pandemi. Det är också jobbet vi har gjort före och före nästa eventuella pandemi. Niklas och sen Sanna. Men jag tänker just på det här med information som du tar upp. Jag tycker den är så viktig. Och jag vet, i början på pandemin, första halvåret, sa man ju att krisinformationen nåddes ungefär till 90% av befolkningen i riksmedia, digitala och lokalt. Och då tänker jag alltid på vilka som inte nås. De här 10%, vilket är ganska mycket. Och det är ofta vi i civilsamhället som kan nå ut till personer. De är med hos oss av en anledning, för att de brinner så mycket för frågorna eller har varit med och har ett socialt nätverk. Och vi stänger inte ner, som vi säger, i många fall. Och där tror jag vi har en jättebra väg ut, att vi kan alltså tillsammans nå ut till betydligt fler. Mm. Och det är så viktigt, särskilt under en pandemi. Vad säger du, Sanna? Nej, jag tänker också att de här konsekvenserna som vi lever med nu allihopa på olika sätt, att det är så otroligt viktigt att lyssna på varandra i det, och att vi skapar tillsammans samtalen om vad som faktiskt sker nu. Jag tänker på alla de kvinnor och män som till exempel lever med beroendeproblematik, och kanske då särskilt kvinnor som också är våldsutsatta. De har ju inte fått stöd och hjälp som de har rätt till under pandemin, vilket innebär att man kanske då har missbrukat på under 2 år, och nu kommer man till socialtjänsten och är så fruktansvärt dåligt skick. Och då tror jag att man behöver plocka fram stora örat och faktiskt tänka på det när man gör insatser. Att man inte går på korta, bristfälliga insatser där man tänker att man ska lösa upp problem som man fått gått runt och rota runt i då i flera år. Stora örat menar du från statligt håll? Ja, både statligt men framförallt kommunalt håll tror jag. Där man kan inte jobba som man gör med konsulter som sitter framför en videokamera och ger bistånd på 2 månader till en människa som lever i en enorm utsatthet. Hur skulle man jobba istället då?
Nej, men jag tror att man behöver lyssna där. Jag tror man behöver lyssna på professionen, man behöver lyssna på människorna som själva är drabbade. Jag tycker att vi missar det många gånger. Vi tappar helt och hållet deltagarperspektivet. Och så ställer man orimliga krav på människor som vi faktiskt har låtit vara under några år här nu. Man har ju bara strösslat runt och varit ganska osynliga. Jenny, delar du kollegornas syn här på det som behövs framåt? Det är stora örat och det är mycket information och långsiktiga åtgärder. Ja, men absolut. Jag står och funderar på det här med att vi har fått en ny klassskillnad mellan de som då redan var utsatta från början, som drabbades hårdast och blev av med sina jobb i hotell och restaurang. Och sen de då som jobbar digitalt och kan styra över sin egen tid och vara hemma, ta hand om sina barn. Man kan vabba och jobba. Det kan ju inte alla. Och där har vi också återigen drabbas de barnen som redan har det tufft. Mm. Och jag tänker på den psykiska ohälsan som vi också sett har ökat. Det ser ju vi också på de som kommer till oss. Och där finns ju, vi måste ju komma ikapp. Vi måste ju erbjuda dem. De har ju förlorat 2 år, många unga. Mm. Vad kan vi göra nu för att fånga in dem? Mm, det kommer en publikfråga här till dig. Vad är viktigt för de ungdomar som ni möter hos er vad gäller de behov av stöd och hjälp från samhället som de behöver? De behöver en meningsfull sysselsättning, fritid. De behöver komma till en mötesplats där någon saknar dem om de inte kommer. Kanske inte direkt ha en aktivitet som fotboll, utan det handlar om ett sammanhang, ett tryggt sammanhang. Och sen behöver de ju hopp om att de faktiskt kommer kunna få ett jobb och försörja sig. Öppna upp för dem. Vi brukar säga att vi vill höja drömtaket för de unga. Man kan ju inte drömma om någonting som man inte känner till. Mm. Så det begränsas ju ifrån var du växer upp, din familj och alla runt omkring dig utan arbete, utan akademisk utbildning och så vidare. Så vet man inte vad man har för möjligheter. Mm. Så det jobbar vi ju stenhårt med. Också bjuda in näringslivet som ni andra varit inne på. Och förstå att många av de här ungdomarna har också behov av basbehov. Ja. Alltså mat och kläder, för det är inte självklart. Det är hygienartiklar. Mm. Hur ska man kunna tvätta händerna när man tar tvål hemma? Får man inte råd att köpa tvål? Mm. Det är liksom frågor både som... basbehov av typ mat och kläder, också sammanhang, säger du här, och drömmar, inte minst. Vad säger du, Magnus? Jag hakar på lite Niklas här kopplat till information. Den var otroligt bristfällig, framförallt i början av pandemin, riktat till barn och unga. Det tog jättelång tid innan man riktade sig. Och det är intressant tycker jag att se nu kopplat till kriget i Ukraina, där man var betydligt snabbare med att rikta en presskonferens direkt till barn. Så att jag tror att det också finns lärdomar från politikens sida som man har dragit, och jag hoppas att de också håller i dem framåt. Mm. Nu är vi ju inne på politiken här. Vi tar några publikfrågor innan jag kommer in på min avslutande fråga här. Angående den äldre befolkningen, hur kan vårt system garantera att vår sjukvård är patientcentrerad men samtidigt se till att släktingar är säkra under hälsokriser som pandemin? Vad säger du, Karin? Nej, men det är ju en utmaning, och där behöver vi jobba brett återigen. Att dels fokusera på en god beredskap vad det gäller att kunna påvisa sjukdom. Det har pratats väldigt mycket om diagnostik och förmågan för de regionala smittskyddsenheterna att kunna vara ute och informera om vad gör man för att skydda sig själv och sin familj. Och det arbetet behöver också vara långsiktigt, precis som allt annat. Så att för att vi ska klara en pandemi framöver så behöver vi dels jobba med den direkta beredskapen. Att alla delar i samhället som har uppdrag kopplat till att hantera en hälsokris, som i det här fallet en pandemi, för de kommer att komma tillbaka. Vi behöver vara snabbare på banan, och resurser och förutsättningar behöver finnas där. Men sen då att nå ut kommunikativt, som vi har pratat om, och i de kanaler som man lyssnar på och där man har förtroende. Och det gäller ju både i den direkta hanteringen men också förebyggande med vaccinationer. Och där har vi ju BVC som ju har varit en framgångsfaktor i Sverige. Och igen kommer man in tidigt till föräldrarna och når i bästa fall barnen. Så att det finns inga genvägar, utan det är det långsiktigt strukturerade arbetet, dra lärdom av det som fungerar, få in alla i samhället, så att se till att man har verktygen och förutsättningarna i hela samhället. Och effekterna blir som störst om vi når ut de här 10% som vi inte har så lättköpta, som följer presskonferenser, följer de stora mediekanalerna, är van att lita på myndigheter. Så att fokus på de här grupperna som vi nu ser. Det gäller att nå ända ut och ända fram. Sanna, det kommer en fråga till dig också. Vilka är de mest sårbara grupperna? Var finns de största behoven, skulle du säga? Ja, men jag lägger ju gärna kvinnor och barn där. Våldsutsatta kvinnor, kvinnor som lever i riskmiljöer och kvinnor som inte har ett skyddsnät runt sig. Mm. Och där faktiskt samhällets stöd och hjälp brister väldigt, väldigt mycket.
Hörrni, vi ska börja knyta ihop säcken här. Det är ju ett valår som vi nämnde här i inledningen. Jag tänker att ni ska få skicka med. Karin, du är ju uppdrag från politiken. Du får en annan fråga här. Men ni ska få lämna en liten önskelista här, Jenny. Vad tycker du att politikerna bör fokusera på i den här kommande valrörelsen? Alltså, det är ju att fånga barnen i skolan innan de är 18. Där är de på plats och där finns det möjlighet att göra skillnad. Skolan kommer ofta tillbaka när vi pratar om välfärden och vad vi ska kunna göra bättre. Men också det här med möjlighet till arbete sen. För att som vi ser ju att de kriminella har ju alltid sin dörr på vidöppen. Och då är det ganska lätt att komma in där och när alla andra dörrar är stängda. Så där finns ju också en jättestor... Mm. Vad säger du, Niklas? Nej, men jag tar också upp barn och unga som är viktig del i skolan. Skolan är så viktig. Men om jag inte gör det som du sa så bra här så tänker jag... den tiden som kommer efter det vill säga när man är ung vuxen, vad det nu betyder, 16 till 24 kanske, att man får en bra introduktion till vuxenlivet, att man får förtroende, att man får en bra start, att man kan få ett jobb eller en praktikplats eller studier, så att man på så vis får en bra alltså plattform att börja på sitt vuxenliv. Och där tycker jag att det ofta brister. Det är många av de här långtidsarbetslösa som är personer med funktionsnedsättningar, och där måste vi sätta in. Det är jätteviktigt för samhället på lång sikt. Vad säger du, Sanna? Jag tar en fullkomligt oheta frågan då, att jag vill titta på välfärdens system och byråkratin och hur man anpassar den efter faktiskt mänskliga behov. Det tycker man att man redan borde ha gjort. Men det har man inte har man gjort inte. Och man är inte så intresserad av att diskutera det heller. Det kanske kan bli en valfråga då. Ja, vi får väl se vad vi kan åstadkomma. Ja, vad säger du, Magnus? Men vi har ett enormt utanförskap idag bland barn och unga. Många barn stämplas ut från skolan. De lyckas inte gå igenom skolan med godkända betyg. Och vi har en bostadssegregation som förstärker en skolsegregation. Så det är ju skolsystemet så som vi har idag. Det är ju icke-fungerande. Det har varit så under lång tid. Det måste man göra någonting åt. Och också ger man inte möjlighet för unga att faktiskt vara delaktiga i samhället på ett sätt som de faktiskt har rätt till, artikel 12 barnkonventionen. Så det finns många av de här frågorna där man under lång tid, pratar vi en 30-årsperiod, har tagit politiska beslut på beslut på beslut som har lett fram till den situationen som vi har idag. Så här behöver man ju ta krafttag och göra om skolsystemet i grunden. Skolan kommer ju alldeles säkert att bli en valfråga, min lilla privata gissning här. Så detta kommer vi återkomma till. Karin, vad säger du när du hör de här och deras organisationers behov? Vad blir ert fokus den närmaste tiden? Att få in hälsofrågorna i alla politikområden. Vi har ju ett ramverk för folkhälsopolitiken. Vi har ju faktiskt en bred uppslutning. Vi har ett riksdagsmål att vi ska arbeta mot för jämlik hälsa, men att få bort ojämlikheterna som går att förebygga. Stänga hälsogapet. Vi ska stänga hälsogapet till 2048, och då behöver vi jobba på. Men vi behöver inkludera alla delar i samhället, och det har ju nämnts allt ifrån det tidiga livet, skolan, arbetslivet, närmiljön, delaktigheten, demokratiprocessen, så att man känner att man lever i ett samhälle där man har tillit och vill både bidra och ta del av samhällets möjligheter. Så vi behöver fortsätta se till att jobba koordinerat med samhällets resurser och få en förståelse för att om alla förflyttas i rätt riktning så vinner vi väldigt, väldigt mycket på i hela välfärden. Och vi har inte råd att inte titta på hälsan i utvecklingen i alla olika politikområden. Så hälsoarbetet tar definitivt inte slut för att pandemin möjligen är över, utan nu börjar de här lite mer långsiktiga frågorna. Stort och varmt tack för att ni var med här och diskuterade detta idag. Tackar. Då ska vi återgå till Maja Fjästad, statssekreterare på Socialdepartementet. Välkommen, Maja. Tack så mycket. Vi får se om det funkar. Det blev ju en lycklig slump att jag fick lyssna på det här, även om jag förstås saknar Sverker. Vill du, Mia, att jag kommenterar panelen lite generellt? Ja, men gör det. Så fångar vi upp några frågor. Det tycker jag låter som en strålande idé. Nej, men jag tolkar kanske den övergripande frågeställningen. Jag tänker att det är enormt många viktiga medskick som jag tar med mig förstås. Men jag tänker att den övergripande frågan är på något sätt, är Sverige ett bättre land efter pandemin? Och svaret är väl lite att det finns ingen automatik i det. Jag tänker att vi ibland vill så gärna att en kris ska leda till någonting nytt och stort. Och man tänker att så här, ja, andra världskriget var fruktansvärt, men sen fick vi de här spännande åren efter. Ja, fast det finns ingen... Vi kan inte tro att utvecklingen på något sätt har en inneboende logik, utan om vi vill styra mot en jämlik folkhälsa eller en bättre välfärd så behöver det vara aktiva politiska beslut. Det tycker jag kanske är alltså möjligen faran, att vi tror att saker ska hända av sig själv efter pandemin. Och är Sverige ett bättre land efter pandemin?
tänker jag att panelisterna pratar om. Och på vissa sätt, ja förstås, måste jag säga. Jag tror att just in time i sjukvården är borta. Jag ser ju att regioner och kommuner har mycket bättre lager, mycket bättre beredskap. Svensk sjukvård har gjort fantastiska insatser under pandemin. Jag tror att sjukvården har lärt sig jättemycket. Samtidigt så finns det förstås en slitenhet i både sjukvården och socialtjänsten som panelisterna beskriver. Den behöver vi också ta på allvar. Vi har fått en blixtbelysning, tänker jag. Karin var inne på det, på folkhälsa och ojämlikhet. För 100 år sedan handlade det mycket om möjlighet att få gå olika utbildningar eller ekonomiska klyftor. Mycket av det har vi jobbat med, men den riktigt stora samhällsojämlikheten som finns kvar handlar om hälsa. Vi har väldigt stora hälsoklyftor. Pandemin drabbade också vår befolkning utifrån de hälsoklyftor som redan finns. Och det här är någonting som vi visste förstås, och det här är någonting som vi nu behöver behålla fokus på. Tänk också att vi har rustat äldreomsorgen. Vi har också, Karin är en sån diplomat här, så hon vill inte klaga på smittskyddslagen, men jag tänker att jag kan säga att jag tycker inte att 2004 års smittskyddslag var tillräckligt bra. Jag tycker inte att jag och Karin hade tillräckligt bra verktyg i vår verktygslåda. Vi har nu en ny utredning som ska se över smittskyddslagen, så jag tror att vi nästa pandemi, för det kommer en pandemi till, så kommer nästa generaldirektör och nästa statssekreterare ha mycket bättre verktyg att jobba med. Så jag tycker nog att det är en splittrad bild, och det tar jag med mig från panelisterna också. Det finns väldigt goda förutsättningar att bygga någonting nytt efter pandemin, att jobba med folkhälsa och jämlikhet, men det finns ingen automatik i det. Vad bra, Maja. Jag tänker att jag fyller på med lite frågor här. Jag vet att Nationella vårdkompetensrådet just har lämnat en rapport, och de pratar mycket dels om kompetensförsörjningen inom vården. Det har ju varit stort tryck på de som jobbar inom vården. Men de efterlyser också en ökad samordning av sjukvården. De vill se, det de säger är en nationell överblick. Vad säger du om det där? Det har man ju pratat mycket om efter pandemin. Huruvida det ska bli mer centraliserat helt enkelt. Jag tycker att det finns en väldigt styrka i det, att det som vi efterlyser efter pandemin är faktiskt det, en starkare välfärd, ett starkare offentligt ansvarstagande och också en starkare statlig inslag i hälso- och sjukvården. Och det välkomnar jag ju verkligen. Regionen har gjort fantastiska insatser, men jag tror också att vi ser väldigt stora behov av staten och nationella system för att öka jämlikheten i välfärden, men också för att öka kvaliteten faktiskt. Vårdkompetensrådet är ju ett av våra verktyg att ta oss an frågorna på ett nationell nivå. Vi har också andra initiativ som tillgänglighetsdelegationen. Vi behöver jobba med tillgänglighetsfrågorna på nationell nivå och inte bara på regional. Vi har också tillsatt den här utredningen om sjukhusinvesteringar som vi har fått tillbaka och jobbar med ett lagförslag av nu. Så ganska många steg har tagits för ökad statlig kontroll, och jag tycker att den diskussionen är väldigt intressant. Vårdkompetensrådet pratar också om alltså vem gör vad i välfärden, och att ganska många av flaskhalsarna, det är så lätt att skrika på mer personal hela tiden, och vi behöver mer personal och mer kompetens i välfärden. Men vi behöver också att saker som vi pratat om länge fungerar, utskrivning exempelvis. Det funkar inte att äldre multisjuka blir kvar på sjukhusen för att det finns otillräcklig kapacitet i kommunerna att ta hand om dem. Det belastar regionerna, och det är faktiskt patientosäkert för de äldre att vara på platser de inte ska vara heller. Vårdkompetensrådet talar också om kompetensväxling, som jag tänker också är en sån sak vi pratat om i decennier, behöver hända nu. Vad kan vi avlasta våra vårdprofessioner med? Vi kan inte heller slösa vårdprofessionernas tid med dålig administration eller dålig digitalisering. Jag tänker att ni alla sett de här siffrorna kring att svensk vårdpersonal ägnar, vad det nu är, 33 minuter om dagen att gå in och ut i hopplösa datasystem som inte pratar med varandra. Det är för dåligt. Vi kan inte ha dålig digitalisering i Sverige när vi så väl behöver våra vårdprofessioners tid till annat. Du, Maja, jag vet att Ann-Marie Wennberg-Larke, hon har sagt så här, nu får du kommentera det citatet istället för Ann-Marie själv här. Hon har sagt att gå från ord till handling är inte Sveriges starka sida. Vi är bra på att utreda och ta fram underlag i Sverige. Vad säger du om det? Ja, jag har stor respekt för Ann-Marie Wennberg-Larke. Jag tycker nog både och. Jag tycker inte man ska fatta hastiga beslut utan utredning eller konsekvensanalys. Det har också gjorts ibland, det har sällan gått bra. Men självklart behöver utredning och förslag leda till handling. Det finns väl olika anledningar till att det inte alltid gör det, tänker jag. Ibland är det klart att förslagen inte är tillräckligt bra. Ibland är motståndet lite stort och vi blir lite fega. Jag tänker att vi behöver
modigare politiker både på nationell nivå, regional nivå och kommunal nivå. Vi behöver ta en del fighter för välfärden de kommande 10 åren. Då får inte vi bli konflikträdda, vare sig konflikten handlar om konflikt mellan kommun och region eller konflikt mellan professionerna. Utan med lite gemensamma målbilder så tror jag att vi kan komma runt en hel del av de där konflikterna. Och att göra ingenting är också att göra någonting så att säga, och i regel att göra någonting dåligt. Mm. Modigare politiker, det tror jag vi alla alltid efterlyser, kan vi väl säga. Ska vi gå tillbaka till det här som vi försökte tidigare, Maja? Den här ta tillbaka kontrollen över välfärden som regeringen ju har som ett prioområde. Berätta lite vad ingår konkret i det där. Jag tror att många upplever att vår gemensamma välfärd har hamnat i händerna på vad ska man säga, krafter där vi inte har ordentlig insyn. Jag tänker att det är en väldigt... Det är ett underbetyg till det offentliga när inte skattebetalarna har insyn och inflytande över det som är finansierat gemensamt. Och jag tänker att vi har haft en... Sverker skriver lite om det. Jag försökte göra brygga till när det hördes. Men Sverker skriver lite om det i sin mycket intressanta bok. Att hur 70-talets uppbyggnad av välfärden var en reaktion på samhället. Det starka samhället underpresterade under många decennier. Man bygger upp en väldigt stor offentlig sektor. 80-talets motreaktion blir en väldigt långtgående marknadsliberalisering. Och den marknadsliberaliseringen levererar inte kris. För det fungerar inte att vi har privata vårdgivare som korttidspermitterar sin personal istället för att låna ut den till intensivvården. Det fungerar inte att... Nu har vi alla glömt bort det, men vi hade stor brist på propofol under några veckor 2020. Alltså, propofol är ett narkosmedel. Man vill inte ligga i respirator utan att vara nedsövd, så att säga. Och vi dammsög hela Sverige efter propofol, men vissa plastikkliniker fortsatte göra plastikoperationer med propofol, och så fanns det istället inte narkosmedel till intensivvården. Och det tycker jag är en insikt som för mig grundlägger mycket av det här behovet av att ta tillbaka den demokratiska kontrollen. Sveriges befolkning förväntar sig att vårdsystemet levererar i kris. Har man ett alltför postmodernt splittrat vårdsystem så levererar det faktiskt inte i kris, utan vi måste kunna ställa krav på privata vårdgivare. Kommer också lägga förslag om privata sjukvårdsförsäkringar. Vi tycker inte att det fungerar att man kan köpa sig före kön. Det finns förslag på bordet både om gemensam insyn kring köer och tillgänglighet och förslag om sjukhusinvesteringar som jag nämnde tidigare. Mm. Så att, jag känner ett starkt stöd från statsministern i välfärdsfrågorna, och jag tror också att det är många som delar bilden att vi vill ha demokratisk insyn över våra gemensamma finansiering. Så ska jag tolka dig rätt då om jag säger att ta tillbaka kontrollen över välfärden handlar om mindre marknadsliberalisering och mer statlig kontroll? Ja, kort svar ja. Sen tror varken jag eller någon annan att man kan ta bort alla privata alternativ ur många delar av välfärden som fungerar jätteväl och levererar fantastiskt på många delar. Jag tänker också att vi är väldigt måna om vår valfrihet, både inom vård, skola och omsorg. Men med den valfriheten så vill man också som medborgare ha insyn. Jag vill kunna se om mina barn går i en friskola, vad den friskolan gör. Jag tycker att man har rätt till den offentligheten till exempel. Mm. Avslutningsvis då, Maja, kommer en publikfråga här. Vi har pratat mycket om ojämlikheten. Panelen vittnade ju också om att ojämlikheten har ökat under pandemin. Vad behöver ni politiker göra för insatser nu för de medborgare som har störst behov av välfärden? Och vad ska ni göra för att jämna ut livsvillkoren? Det är en väldigt bred och stor fråga, måste jag säga, som delvis ligger utanför mina områden. Men jag tänker att som panelen så är det väldigt mycket om resurser till socialtjänsten. Jag tycker att den är otroligt intressant. Jag tänker att vi behöver hjälpas åt att hålla fokus på socialtjänsten. Det är väldigt lätt i de stora debatterna att det blir ett skrik på skjutvapen och annat. Men mycket av de sociala problem vi har i Sverige behöver lösas av socialtjänsten. En stark och professionell socialtjänst som vi understödjer och stärker är en otroligt viktig del av Sverige. Tänk att klyftorna handlar om hälsa. Vi behöver fortsätta satsa på folkhälsa. Vi behöver fortsätta satsa på pensionärer. Där är ju garantitillägget till de pensionärer som har sämst ställt väldigt viktigt. Om man tittar på vilka som har riktigt dåligt ställt i Sverige, så är det framförallt kvinnliga pensionärer, men också vissa barnfamiljer som panelen tog upp. Där behöver vi också fortsätta jobba med barnfattigdom och särskilda sociala insatser för utsatta familjer. Mm. Stort tack för detta, statssekreterare på Socialdepartementet Maja Fjästad. Varmt tack för att du var med oss här idag på Forte Talks. Då, tack, mina vänner, tar vi en paus och vi är tillbaka igen klockan 10.30. Då ses vi.
Varmt välkomna tillbaka ska ni vara till Forte Talks 2022. Här diskuterar vi vägval för framtiden. Och nu ska vi prata om vilka förutsättningar som välfärdens verksamheter behöver för att fungera på bästa sätt. Vi ska börja med att se en film där tre röster berättar vilka förutsättningar som de tycker att deras medarbetare har, hur de kan förbättras, vilka utmaningar de ser. Varsågoda. I många viktiga välfärdsdelar så väljer faktiskt kompetenta människor bort vårt yrke därför att förutsättningarna är helt enkelt, det är inte roligt om man då dessutom är en sån här inifrån motiverad person som vill hjälpa andra och som vill driva förändring, då vill man inte jobba på ett sätt där man blir liksom på minutschema och klockad och att man ser sitt arbete mer som tjänster som ska utföras istället för en människa som man ska ta hand om. Det har varit en väldigt stor press på sjukvården. Folk har gjort sitt yttersta här på golvet. Jag är imponerad av när man ser sina kollegor vad de har gjort. Men det finns en gräns för hur långt man kan sträcka sig. Och nu har man arbetat hemskt hårt i 2 års tid. Så nu är det utarbetning som gäller. Inom sjukvården så är utmaningen att man har en robust vård, att man kan öka antalet inneliggande patienter, man kan öka operationskapaciteten, man har förråd på sjukhusen. Nu har man ju slimmat vården under väldigt många år och det är en utmaning att kunna bygga ut igen. De största utmaningarna som jag ser för att liksom kunna göra de här liksom stora kliven och de här liksom storskaliga förändringarna, det är ju att stora reformer behöver synkroniseras med varandra. Vi saknar också ett bra nationellt liksom dataregister på hur saker och ting faktiskt ser ut. Vi kan inte riktigt mäta, vi kan inte riktigt beskriva, vi kan inte göra riktigt bra liksom trendanalyser. Och det tror jag är ett stort bekymmer, därför att då blir det väldigt mycket upp till kanske politiken eller till också de tjänstemännen som jobbar i organisationen, hur väl de liksom kan förklara hur behoven ser ut. Den långsiktiga utmaningen är ju kompetensförsörjningen. Det behövs väldigt många välfärdsarbetare framåt inom vård och omsorg men också inom förskola och skola för att klara av välfärden som det ser ut idag och också de utmaningar som vi har framåt. Utifrån den kroniska underbemanningen som medlemmarna kommunal upplever ute inom vård och omsorg men också inom förskolan så har ju vi nu ett krav på att det måste till nationella bemanningsriktlinjer. Det måste någonstans finnas en styrning nationellt på hur bemanningen ska se ut inom till exempel äldreomsorgen. Det är väldigt viktigt att vi inom sjukvården får själva få påverka hur man bygger ut vården, hur man har sina flöden och hur man planerar vården. Man behöver våga satsa långsiktigt. Ett bekymmer är ju att liksom en mandatperiod är ju 4 år och man vill gärna se lite liksom, skörda lite frukter av det man har gjort när man har suttit vid makten. Men just liksom förändringar på lång sikt och det som liksom välfärdssamhället i grunden står för, det är ju inga quick fixes, inte på något sätt. Några röster där om hur förutsättningarna ser ut för deras medarbetare i välfärden. Nu skulle vi haft Ann-Marie Wennberg Larkö, professor på Sahlgrenska här. Hon har tyvärr med kort varsel fått förhinder. Men vi har med oss Olle Lundberg, professor i Health Equality Studies och huvudsekreterare för Forte. Varmt välkommen, Olle. Tack så mycket, Mia. Jag ska prata lite grann idag och försöka knyta ihop det som vi har talat om på förmiddagen här med människors behov och vilka olika grupper som behöver stöd och hjälp på olika sätt. Och med det som kommer efter mig här, alltså mer om verksamheternas organisering och styrning och så vidare. Och koppla samman de här med behoven och styrning. Och utgångsfrågan då, den grundläggande frågan handlar ju då om vad är välfärd egentligen? Och i den allmänna debatten så är det ju ofta, som vi har hört faktiskt även här idag, så att välfärd blir liktydigt med det offentliga systemet för ekonomiska transfereringar och tjänster. Det vill säga pensioner, sjukförsäkring, föräldraförsäkring med mera, som är olika former av transfereringar, det som i forskningsvärlden ibland kallas för
cash, alltså pengasidan av välfärdsstaten. Och å andra sidan förskola, skola, sjukvård, äldreomsorg, det som ibland kallas care, eller vårdsidan av välfärdsstaten. Men i grund och botten så handlar välfärd, menar jag, om människors livsvillkor och möjligheter. Välfärdens institutioner, och det här är kanske mitt huvudbudskap i det här korta anförandet. Välfärdens institutioner ska vara till hjälp och stöd för goda livsvillkor och möjligheter under livets olika skeden. Och vad är då individers välfärd egentligen? Ja, om man går tillbaka i historien, om man går tillbaka till 50- och 60-talet, så diskuterades ofta välfärd i termer av prestationer i välfärdssystemen. Hur många sjukhussängar finns det till exempel i ett land? Hur många läkare är anställda? Alltså resurserna i sig blir välfärden. Men under 60-talet så blossade det upp en diskussion som handlade om att det här kan inte vara rimliga mått på välfärd. Och även i Sverige i samband med den låginkomstutredning som tillsattes 1967 så fördes de här diskussionerna. Och den definition som kom ut av välfärd av det där arbetet handlar om förfogande över resurser med vars hjälp individen kan kontrollera och medvetet styra sina livsvillkor. Och resurser då i termer av utbildning, inkomster, sociala relationer och mycket annat. Och det innebär att välfärd ytterst handlar om individers livsvillkor och möjligheter att göra det de själva önskar göra. Och människor i den här tanken ses ju då som aktiva ansvariga för att skapa ett gott liv efter egna önskemål. Men där det då blir viktigt med förutsättningar för att göra det man själv önskar göra. Och då blir frågan, hur bidrar då välfärdens olika verksamheter till det här? Ja, människor har förstås egna resurser, egna medfödda eller andra resurser. Man har arbetar, man har sociala relationer. Men de här resurserna, de här villkoren, de här möjligheterna skiljer sig åt påtagligt. Dels mellan olika sociala grupper i samhället, mellan män och kvinnor, mellan stad och landsbygd ibland, mellan människor i olika sociala skikt, mellan de som har kommit till Sverige nyligen och de som var födda här och så vidare. Men villkoren och möjligheterna, förutsättningarna, skiljer sig också väldigt mycket mellan olika faser i livet, mellan olika situationer och påfrestningar. Och välfärdens verksamheter ska helt enkelt då bidra med vad vi kan kalla för gemensamma resurser i de fall där de egna, människors och familjernas egna resurser, inte är tillräckliga för att hantera vad man kan kalla de krav och möjligheter som alla individer i alla samhällen ställs för inför livscykeln. Ett citat från Sten Johansson som arbetade mycket med livsvillkor och välfärdsfrågor på 60-70-talen. Vad är det då för krav och möjligheter som alla individer i alla samhällen ställs inför över livscykeln? Och då kan vi utgå faktiskt från den folkhälsopolitik som Karin Tegmark-Wisell hänvisade till, som sedan 2018 handlar om ett antal centrala livsområden som är viktiga för människors hälsa. Men förstås viktiga för människor i största allmänhet, inte bara för deras hälsa. Först och främst handlar det om det tidiga livet, den här blombladet högst upp. De villkor som man har i början av livet som formar en som mänsklig varelse väldigt mycket och skapar förutsättningar för andra saker senare i livet. Det handlar om kunskaper, kompetenser och utbildning, det orangea blombladet sen som kommer klockan 2. Det handlar förstås om arbete. Det handlar om inkomst, och som ni förstår så hänger de här olika sakerna ihop. Utan en bra start, utan en bra utbildning så har man väldigt svårt att komma in på arbetsmarknaden. Utan att vara inne på arbetsmarknaden har man väldigt svårt att få en bra inkomst. Utan inkomst har man väldigt svårt att få ett bra boende och närmiljö, som är det blombladet klockan 6 som är en central del av människors livsvillkor och möjligheter. Levnadsvanor, hur man rökning, alkohol, motion och så vidare.
delaktighet i samhället är för de flesta människor väldigt avgörande. Man vill vara med och skapa sin egen verklighet, sitt eget liv. Man vill påverka den värld man lever i. Och det är en väldigt central del. Och hälso- och sjukvård finns med eftersom det här var en del av folkhälsopolitiska ramverket. Men till alla de här utmaningarna som man möter. Alla föräldrar möter utmaningen att uppfostra sina barn, att ge dem en bra start. Alla barn och ungdomar möter utmaningar att gå igenom skolan. Alla ungdomar som kommer ut ur skolan med olika välrustade, vad de har lärt sig där, möter utmaningar på arbetsmarknaden och så vidare. Finns det då förstås olika välfärdstjänster och välfärdstransfereringar som är tänkt att hantera svackor eller problem under livets gång? Viktiga tjänster under olika faser och situationer i livet inkluderar förstås mödravård och barnavård den allra första tiden innan man ens har kommit till den här världen och när man är nyfödd. Förskola, skola, högre utbildning för att förvärva de kunskaper och kompetenser som man behöver för att klara sig i livet. Senare i livet, under hela livet och på ålderns höst, så handlar det om sjukvård och äldreomsorg. Centrala tjänster i välfärdssystemet. Men det handlar förstås också om transfereringar av ekonomiska resurser. Både mellan grupper, så att säga, det som vi kallar för horisontella eller vertikala transfereringar, ursäkta, och över livscykeln, alltså från de perioder i livet där man tjänar mycket pengar till ålderns höst eller till barndomen där man inte tjänar pengar. Så det handlar om barnbidrag, föräldrapenning, det handlar om sjukpenning, a-kassa, pension. Vad krävs då av alla de här välfärdens verksamheter för att de verkligen ska bidra till människors livsvillkor och möjligheter? Ja, för att verkligen utgöra en resurs för människor så behöver välfärdens olika verksamheter hålla en hög kvalitet. Den behöver vara tillgänglig, fysiskt, ekonomiskt, socialt. Den behöver ha en kompensatorisk förmåga för att hantera det faktum att inte alla som kommer in i skolan har samma förutsättningar, för att ta ett exempel. Eller alla som kommer till sjukvården inte har samma förutsättningar att ta till sig råd, förstå vad läkaren visar på för olika behandlingsalternativ och så vidare. Här finns det påtagliga utmaningar i Sverige idag. Vi har det som utredningen om Agenda 2030s införande i Sverige kallade för genomförandegapen. Vi når inte de mål vi själva har satt upp i skollagen till exempel. Vi jobbar hårt med att sluta de påverkbara hälsogapen, men det går inte riktigt åt rätt håll. Det här är utmaningar i sig, men det är också utmaningar i relation till genomförandet av Agenda 2030, som ju är de gemensamma mål som världens länder har satt upp, de länder som ingår i Förenta nationerna. Det här är ju mål som beslutades efter millenniemålen. De antogs av FN. Alla länder var med och sa ja 2015. Sverige är förstås med på den här resan. Men vi kan också notera, det här är Sveriges frivilliga rapport till FNs högnivåmöte som hålls varje år i New York. Det här var från förra året, där regeringskansliet har gått igenom hur ser det ut i Sverige. Hur når vi de målen som finns uppsatta i Agenda 2030? Och de naturligtvis svenska mål som riksdagen har fattat beslut om, som ligger helt i linje med Agenda 2030s mål. Ja, Sverige har ett gott utgångsläge. Det är ju viktigt att komma ihåg. Vi pratar ofta om problemen och utmaningarna i välfärdssystemen, men utgångsläget är gott. Vi har goda förutsättningar för att nå de globala målen till 2030 jämfört med många andra länder. Men det betyder inte att vi saknar utmaningar. Och de utmaningar som listas i Sveriges frivilliga rapportering som har identifierats av Statistiska centralbyrån handlar om den ekonomiska och sociala ojämlikheten som inte minskar, flera miljömål som inte uppnås och våld och kränkningar som inte minskar heller. Om vi då fokuserar lite på ojämlikhet eftersom det är en central fråga här idag, så är ju många verksamheter viktiga för att hantera ojämlikhet. Många av de verksamheter vi har bromsar ojämlikheten. Den hade annars varit väldigt mycket större än den är idag.
Men för att långsiktigt hantera ojämlikheten, för att långsiktigt faktiskt försöka krympa ojämlikheterna igen, är det centralt med insatser för att skapa mer likvärdiga förutsättningar, framförallt för barn kanske, om vi pratar det långa perspektivet. Då handlar det igen då om det tidiga livet. Insatser vi gör på mödravårdscentralen, på barnavårdscentralen, inte minst i förskolan, blir viktiga. Det blir viktigt att vi ser till att alla barn får de kunskaper, kompetenser och den utbildning de behöver för att klara sig i samhället, för att klara sig på arbetsmarknaden. Och viktiga frågor för att åstadkomma ett mer utjämnande resultat måste då bli att verksamheterna är tillgängliga. Är de här förskolorna vi har idag tillgängliga för alla familjer, alla barn i hela landet? Når vi verkligen ut till alla? Särskilt till de med högre behov. Är det så att förskolorna funkar väl i de områden där barnen redan har ganska goda förutsättningar? Det är naturligtvis jätteviktigt att det är så. Men funkar de mindre väl i de områden som är mer utsatta där föräldrar och barn har kanske sämre förutsättningar? Det är då inte lika bra. Det måste vi kanske arbeta med. Och vad kan vi då arbeta med för olika åtgärder? Jag har olika utredningar i Jämlikhetskommissionen som presenterade sitt slutbetänkande för något år sedan, så pratar man bland annat om skulle vi möjligen införa obligatorisk förskola från 3 år. I andra sammanhang pratar man om mer uppsökande verksamheter. När det gäller tillgänglighet så pratar man om både fysisk närhet men också kostnader, alltså hur dyra är tjänsterna. Men det är också absolut avgörande att det finns kvalitet i alla de här verksamheterna. Alltså att bemanningen är rätt, att kompetensen på personalen är rätt och att de metoder man arbetar med verkligen hjälper för det man vill uppnå. Och här finns det naturligtvis målkonflikter. Om fler människor, fler barn ska gå i förskola och förskollärare redan är ett bristyrke, hur hanterar vi då kvalitetsproblematiken i förskolan som redan finns? Så frågan blir, och som vi kommer att diskutera lite mer här nu, hur kan förutsättningarna stärkas i välfärden? Som jag sa förut, det är väldigt viktigt att undersöka att det finns verksamheter som kan bidra med mindre ojämlikhet. Vi vet att hade vi inte haft alla de här välfärdsverksamheterna som finns idag så skulle vi ha betydligt större ojämlikheter. De flesta barn har möjlighet att få en bra start och goda kunskaper, men långt ifrån alla. Det finns stora variationer mellan stad och land, mellan stadsdelar i stora städer, mellan sociala grupper, mellan män och kvinnor och så vidare. Trots att vi har höga ambitioner, det här måste vi hantera så att inte vi får mycket större sociala problem i framtiden. Många gånger så är det många röster som lyfts och vill säga att det är det här som är problemet. Vi måste ändra en sak eller vi ska ändra en annan sak. Men samtidigt är det väldigt oklart vad som är de grundläggande orsakerna till de problem vi ser. Ofta är de komplexa, sammansatta och svåra att hantera annat än med många olika mindre insatser på en gång. Och för att veta bättre vad det är för åtgärder vi behöver så behöver vi mer forskning. Men inte bara forskning som forskarna själva tänker ut. Redan som Jonas Björk sa här i morse, det behövs mer av dialog mellan verksamheter och forskning. Mer av samverkan kring de här viktiga frågorna för att fylla goda underlag för beslut i framtiden. Tack. Tack så mycket för detta, Olle. Vi fyller på här med lite frågor. Du pratade om hälsogapet, det som vi ska sluta. Det pratade Karin också om här tidigare i panelen. Du säger att det inte går åt rätt håll. Nej, det har du ju inte gjort. Det har du ju inte gjort, inte minst under pandemin. Mm. Nej, och speciellt kvinnor med kort utbildning har stått still och till och med tappat lite i medellivslängd. Vi har sett pandemin visa att det var grupper som redan var utsatta, som Karin var inne på tidigare, som drabbades först och drabbades hårdast. Och pandemin var kanske på det sättet en ögonöppnare, därför att väldigt mycket av den ojämlika hälsan inte var kanske känt för alla. Ojämlikhet i inkomster är kanske lite mer man diskuterar. Men ojämlikhet i hälsa ses ju ofta mer som någon slags privat fråga, men det är det ju inte. Utan det finns en massa systematiska skillnader mellan olika grupper. Män och kvinnor, olika utbildningskategorier, invandrade, infödda, olika delar av landet inte minst. Mm. Och det blev ju pandemin en ögonöppnare
på. Ojämlikhet pratar vi om här idag. Du pratade också väldigt mycket om det, och det är ju en komplex fråga, precis som du säger. Men vad skulle man kunna tänka sig, vad behövs på lång sikt för att ge förutsättningar för en mer hållbar välfärd som är mer jämlik? Ja, alltså på lång sikt så tror jag det handlar om investeringar i barn och unga. Alltså om det finns kommuner idag där pojkar, 50% av pojkarna som går ut grundskolan har inte godkända betyg. Det är ju naturligtvis inte hållbart på lång sikt. Det måste till bättre, så att säga, anpassning av verksamheter för att få alla på banan, så att säga. Sen kan ju inte alla gå på universitetet eller så. Eller man ska inte behöva flytta runt hela landet för att få ett jobb. Men man ska i alla fall kunna komma in på arbetsmarknaden. Så det är ju viktigt. Mm. Sen finns det ju ojämlikhet i alla åldersgrupper förstås. Så det är inte bara barn och unga man kan göra insatser. Men jag tror att där vi kan förlora generationer om vi inte är uppmärksamma. Ja, för det är viktigt med skolan och börja tidigt. Det var förra panelen inne på. Du har också suttit i två olika kommissioner med fokus på ojämlikhet, och då har ni nämnt där både förskola och utbildning i båda de här kommissionerna som viktiga för att bidra till jämlika samhällen. Du sa nu till exempel obligatorisk förskola från 3 år. Ja, det var ett förslag från Jämlikhetskommissionen. Mm. Ja, men komplikationen i de här frågorna är ju den som vi såg i den här filmen också med alltså det bemanningsproblematik, helt enkelt brist på människor som arbetar som förskollärare, barnskötare och annat. Och då har vi den här så där moment 22 där vi skulle vilja ha in fler barn i förskolan, kanske lite tidigare. För nu tenderar det vara så att de barn som kanske bäst skulle vinna på att vara i förskolan, lära sig svenska bättre, lära sig interagera med andra barn, få en liksom bra start på livet, de kommer inte förrän de kanske är 5 år. Men om man stoppar in, om man har obligatorisk förskola, så, vilket vi också skrev om, då krävs det ju att det finns utbildad personal och en verksamhet som verkligen hanterar. Annars blir det sämre för alla. Och den här typen av målkonflikter är alldeles uppenbara i många olika system där det gäller att liksom, ja, vi måste utbilda fler förskollärare, men då måste det finnas fler jobb för förskollärare, och måste det finnas så att vi får komplexa frågor helt enkelt. Det är ett komplext system. Det har kommit lite publikfrågor här. Den första handlar om: kan välfärdens utmaningar hanteras på samma sätt i framtiden som vi har gjort hittills? Vi har ju haft ett väl fungerande välfärdssystem som har... Ja, alltså både ja och nej. Jag tänker, som jag sa, det är väl lätt i en sån här diskussion att vi fokuserar på problem. Det finns väldigt mycket som fungerar väldigt väl. Men som en av talarna i den här filmen nyss sa, att ja, inte minst under pandemin så har man slitit på personalens... Det finns en utnötningseffekt på något sätt. Hur ska vi hantera det när vi dessutom byggt upp en vårdskuld, om vi pratar hälso- och sjukvården? Men jag tror att, alltså, vi har varit duktiga i Sverige på att göra skola här borta, sjukvård där borta, socialtjänst här borta. Att mer av samordning mellan olika system. Det finns, som sades i den första panelen, ja, folk som hamnar mellan stolar. Det finns inom systemen också mellan system. Och multisjuka äldre, var i sjukvården ska de tas om hand? Eller människor med många sociala problem, vem ska ha hand om det? Och här finns det kanske behov av att tänka nya organisatoriska lösningar. Mm, så lite nya organisatoriska lösningar. Vi kan väl säga att Sverige sägs ofta vara bäst i klassen vad det gäller välfärd. Finns det någonting vi kan lära från andra länder? Ja, men det tycker jag. Absolut. Och på olika områden finns det säkert... Alltså olika länder är bra på olika saker oftast. Men vi har ju också... Vi tycker ofta att vi är bäst i klassen, men ojämlikheten har ökat, den ekonomiska ojämlikheten har ökat snabbare i Sverige än i många andra OECD-länder. Så att det är liksom inte, skolresultaten mäter sig inte med dem i Finland. Alltså det finns, nu har saker och ting gjorts och det har förändrats. Vissa saker har blivit bättre och annat sämre. Så att vi kan lära oss av andra saker. Vi ska inte tro att vi är bäst, men vi ska inte tro att vi är sämst heller. Lite ödmjukhet, men ändå... Ja. Det ska man alltid ha. Du pratar om forskningen också, och då efterlyser du mer dialog och samverkan också där. En publikfråga är: hur tycker du att välfärdsforskningen står sig? Är den relevant utifrån de samhällsutmaningar som finns? Och hur ser det ut vad det gäller implementationen av den här forskningen?
Ja, det är en stor fråga. Alltså ju mer verksamhetsnära forskningen är, alltså om man tänker behandlingsmetoder inom socialtjänsten eller sjukvården, då finns det ju liksom en naturligt sätt att implementera nya rön. Det händer inte alltid ändå, därför att det finns en tröghet i systemen. Man gör som man alltid har gjort och så vidare. Socialstyrelsen brukar säga att ett av de svåraste sakerna är att fasa ut gamla metoder som inte fungerar längre. Men mycket av välfärdsforskningen handlar ju också om mer övergripande beskrivningar av problem. Och där blir det ju väldigt lite forskning, tänker jag, som står i dialog med policynivån. Om vad är det då för stora systemförändringar vi skulle kunna tänka oss? Väldigt ofta i internationella sammanhang när olika kommissioner har visat på problemen med ojämlikhet i hälsa, så kommer man med väldigt vida rekommendationer. En bra start för alla barn. Ja, det vill det är ju alla. Ganska vid rekommendation. Ja, men hur gör vi det? Och det finns säkert många sätt att göra det på. Hur kan vi skruva? Hur kan vi, om vi inte kan göra mer, hur kan vi göra saker bättre? Och där kanske jag saknar forskning. Och jag tror då att om man får forskning mer i dialog med verksamheter, där verksamheterna är expert på problemen i vardagen och forskarna kan komma med mer systematiskt forskningstänk och man kan prata med varann mer än vad som sker idag i alla fall. Det tror jag är samverkan och lite mer konkretion. Det finns en publikfråga här som hänger i på det. Det är mycket bra med forskning och underlag som visar problemen i välfärden, men vad gör vi när politiker inte tar till sig den här informationen? Ja, det är ju politikers roll, höll jag på att säga. Alltså, vi väljer ju politiker som styr och ibland så väljer de vägar som inte är det som forskningen pekar på. Mm. Sen kan man ju ibland, då, man kanske ska då skilja på vissa, alltså det är ju inga politiker som säger vilka sätt läkarna ska operera på. Ibland kanske även andra verksamheter skulle ha en högre grad av professionalism. Alltså, politiker kan ju ha synpunkter på hur situationen i klassrummen är och det kanske politiker ibland ska kliva tillbaka från. Mm. Men ytterst så handlar det ju om, ja, Maja Fjäst har pratat om ekonomisk liberalisering. Det var ju politiker som hade vunnit val på just att göra det. Så jag menar, det är ju, man kan ju inte säga att politikernas fel att de gör det de lovar. Utan det, är liksom det var en sån strömning i Sverige. Vi röstade fram sådana politiker. Så vi kan inte ha forskarstyre så där, utan vi har demokrati. Det är inte alltid politikerna håller vad de lovar heller, måste jag bara flika in. Det är sant. Ja. Du, en i publiken vill veta, vad krävs det för mekanismer? Vi pratar ju mycket om samverkan här. Vad krävs det för mekanismer för att få olika aktörer att samverka bättre? Ja, det är en väldigt bra fråga som vi funderar mycket på Forte. Jag tror ju att möten och dialog är väldigt viktigt. Alltså man vet från forskning, alltså tvärvetenskap, när flera olika vetenskapliga discipliner möts, så slås man ju av att man är som olika stammar som pratar olika språk, har olika kodord, olika förståelse av väldigt likartade fenomen. Så är det naturligtvis om forskare ska möta människor i olika typer av praktiker också. Så att dialog, möten, diskussion, utbyte på olika sätt tror jag är ett första steg. Mm. Och nästa publikfråga handlar också om det. Man pratar ju mycket om samverkan, men sen så vad är det som är, var i ligger, det verkar ändå svårt att få gå ihop. Vad är det som gör att det... Ja, alltså i olika verksamheter som regionkansli och regionadministration har man ju ofta väldigt fullt upp med vardagen. Och forskningen kan pågå, de har fullt upp där också. Alltså det gäller kanske att skapa olika incitament för möten då. Alltså att man hittar sätt att finansiera möten. Men vi är idel öra för konkreta förslag. Mm, vi har mer möten och mer dialog. En annan publikfråga handlar om civilsamhället och idéburna verksamheter. Det finns ju både personal, det finns kompetens i idéburna verksamheter. Hur ska de här få större utrymme i välfärden? Ja, det är kanske en mer politisk fråga i någon mening än en forskningsfråga. Men jag tänker att det är ju viktigt att de är ju ideella verksamheter. På det sättet så kan man ju ytterst inte... Så att säga, det offentliga kan ju inte lita på att de finns där eftersom det bygger på ideell verksamhet. Samtidigt har vi väl sett en glidning från att alltså där civilsamhället stod för vad som förut ansågs vara välgörenhet, som ansågs vara någon mer fult om vi säger så, utan till att samhället nu faktiskt är helt beroende av den ideella sektorns insatser.
Igen så tror jag att det behövs en del andra förutsättningar som den första panelen var inne på. Alltså det har jag sett i mitt eget utredningsarbete i olika kommissioner, att villkoren är inte de samma för frivillig sektorn, trots att vi förlitar oss på den till ganska hög grad. Sanna var ju inne på när offentlig sektor köper upp tjänster, att man ändrar reglerna där. Ja, upphandlingsfrågor är extremt komplexa. Jag ger mig inte in på den diskussionen. Men alltså att mer lika spelfält för icke-profit och för profitverksamheter, det tror jag skulle vara viktigt. Mm. Ett förslag. Vi kommer tillbaka till förskolan här från publiken. Förskolan har ju en viktig kompensatorisk funktion. En förutsättning är förstås, och det har vi ju pratat om tidigare, att förskolan har god kvalitet. Du har nämnt det själv. Hur ska man minska segregationen i förskolan för barn med svenska som andra språk? Det kommer ju allt fler sådana. Ja, det är igen väldigt stora frågor, men alltså det handlar ju... Vi får lösa allt här. Ja, men alltså i grund och botten handlar det ju om att förskolan i de områden där det bor väldigt många med svenska som andra språk egentligen håller bättre kvalitet än på andra håll. Alltså man måste ju ha... Poängen med många av de här välfärdstjänsterna är ju att resultatet ska vara lika när man är färdig. Inte att man gör precis samma sak med alla människor. Och om det då kommer patienter till sjukvården, barn till skolan eller barn till förskolan som behöver olika mycket stöd, så ska de ha olika mycket stöd, olika typer av insatser. Och då måste ju det finnas på plats i förskolorna i mer utsatta bostadsområden eller förskolorna i Norrlands inland eller vad det nu kan vara där det är liksom problematiskt och på ett eller annat sätt få den stöd man behöver. Sen är det viktigt att tänka att alla barn kan behöva stöd. Det finns ju barn till rika föräldrar som har dyslexi, kungafamiljen och sådär. Och behöver mer stöd i förskolan och skolan. Men det kommer att vara fler barn som behöver mer stöd från utsatta grupper. Och då måste ju det finnas kapacitet för det i förskolor eller sjukvård eller äldreomsorg i de områden där det finns större behov. Mm. Vi pratar ju mycket om skolan, jag tror vi kommer göra det fortsatt här också. Det är ju en stor grundbult förstås i välfärden. Avslutningsvis, Olle, vad ser du för stora förändringar i samhället som du tror kommer sätta press och som det blir utmaningar för välfärden? Vi pratar om en åldrande befolkning till exempel, det blir en klimatomställning som vi står mitt uppe i. Vad mer kan du se som kommer att pressa välfärden? Ja, och vi har ett krig i Ukraina. Alltså vi har precis, det är väl det som hade varit intressant. Alltså, vi har precis avslutat en kris och precis in i nästa. Och det där gör ju att det är väldigt svårt att se. Vi har en åldrande befolkning, vi har ju också haft ett inflöde av migranter som då kan balansera upp befolkningspyramiden. Vi behöver väldigt många mer människor som arbetar i välfärden. Då har vi inte råd att de inte klarar sig i skolan, inte kommer ut på arbetsmarknaden. Så där har vi ett kapital att ta av. Men då måste vi ju göra väldigt stora insatser för att jag vet inte om de flyktingar som kommer från Ukraina vill stanna eller vill tillbaka och bygga upp Ukraina så fort som möjligt. Men de som kom över den senaste flyktingkrisen måste ju definitivt in och bidra. Sen är det väl en ständigt pågående diskussion om så att säga, balansen. Det, som jag sa, det är ju liksom individerna själva som bestämmer sina liv och de här systemen ska ju vara där till stöd och hjälp. Och då får vi liksom se vad behöver vi för stöd och hjälp och vad behöver vi för politisk diskussion eller allmän diskussion i samhället för att hitta vad vi själva som medborgare tycker är de viktiga problemen som vi vill prioritera. Du är inne på politisk diskussion här. Det kommer ju en valrörelse. Vad är ditt medskick? Vad vill du höra och se? Ja, det vore väl viktigt om vi inte bara pratade säkerhetspolitik till exempel. Det är jätteviktigt och det tror jag, tycker jag personligen, att vi har pratat för lite om de sista 20 åren. Men vi måste hålla flera liksom, tankar i huvudet samtidigt och prata om det som pandemin har åstadkommit, om blottor i välfärdsnätet den har visat, det vi vet om massa andra typer av utmaningar, det här genomförandegapet, att vi inte når mål vi själva har satt. Så vi kan hålla flera olika bollar i huvudet och möjligen se, finns det gemensamma, inte bara målkonflikter utan vinster att göra här där man kan ta sig an flera utmaningar samtidigt. Mm, jag hoppas att det blir en bred valrörelse. Stort tack, Olle Lundberg. Tack. Då är det dags att gå vidare i programmet.
Då ska vi diskutera hur välfärden kan organiseras och styras i dessa tider av förändringar. Också förstås hur forskningen kan vara ett stöd i det här arbetet. Ni ska få se en film, Tre nya röster, som beskriver vad är viktigt för att välfärden ska fungera. Vad kan vi göra för förändringar och finns den forskning vi behöver? Varsågoda. Att det är ordning och reda, ingen korruption, inget fusk. Det är liksom basala kravet. Men också att det är rimliga prioriteringar och att organisationsstyrning och ledning gör att man tar hand om pengarna på ett effektivt sätt. I mitt perspektiv som är primärvårdare i region och kommun är ju så intimt förknippade med varandra att vi måste liksom se till att vi har konkreta, bra verktyg för att dela information och så vidare. Sen har vi andra statliga aktörer som till exempel Försäkringskassan som också har en ganska stor vikt i hälso- och sjukvårdens utveckling och där man också behöver liksom hitta system som för ihop de här aktörerna på ett mycket bättre sätt än vad vi har idag. Nej, det har vi inte tycker jag. Det är alltså mycket av det. Alltså vi har ju bra forskning inom många diagnosområden och sådär, men vi har väldigt dålig forskning när det gäller system, hur systemen fungerar och hur vi ska bygga smarta gemensamma system som håller liksom välfärden vid liv. Och vi har ganska lite forskning också inom primärvård generellt, skulle jag väl vilja säga. Och inte minst inom glesbygd som nu dessutom är lite speciellt tycker jag. Om man skulle få till en mer långsiktig styrning från statens sida i första hand men även ute i regionerna så skulle det också vara enklare att koppla på en forskningsinsats. För då skulle ju forskarna veta lite mer långsiktigt vad är det nu som man vill satsa på och hur kan vi bidra till det. Oseriösa aktörer i välfärden ställer allt högre krav på tuffare kontrollmekanismer. Och det handlar om aktörer som verkar med otillbörliga medel, har ofta legat steget före i att hitta kryphål i systemet. I många delar kan det handla om utstuderad organiserad brottslighet. Och välfärdens myndigheter, vi behöver ha stärkta förutsättningar, mer av löpande informationsutbyte, gemensamma strategier, mer av operativ samverkan. Och här tror jag det behövs ökad kunskap, mer forskning. Inte minst om tillsyn som en viktig mekanism för effektiv kontroll i ett hållbart välfärdssystem. Jag tror vi måste lägga en avsevärt större resurs på vår IT-utveckling för att göra så att när jag sitter som doktor så ska all den data som vi samlar in som är jättebra, den måste analyseras, den måste liksom sorteras automatiskt så att jag, när jag kommer på jobbet ska jag ha en lista där det står vad som är viktigast för mig att göra den här dagen. Och det måste göras automatiskt. Det kan inte vara så som vi har det nu, att vi samlar jättemycket bra data som jag ska sitta och läsa och ta ställning till. Det tar en jäkla tid som vi inte har. Några röster där från välfärdens chefer och medarbetare om förutsättningarna. Vi ska alldeles strax diskutera mer om styrning och organisering av välfärden i panelform. Men innan dess ska jag be att få välkomna han som är statssekreterare hos utbildningsminister Anna Ekström, nämligen Samuel Engblom. Hej Samuel och välkommen till Forte Talks. Hej, tack så mycket. Tack för inbjudan. Varsågod. Ja, nej, men jag får ju inleda det här passet och jag tänker att när vi pratar om välfärden så ska vi alltid komma ihåg att välfärden är väldigt kunskapsintensiv. Ibland kan det vara uppenbart. Vi har vård som är medicinskt och tekniskt avancerad. Men även när en socialsekreterare möter en person som befinner sig i en svår livssituation så kräver det vetenskapligt grundade metoder. Och sen har vi också det faktum att välfärdens organisationer är väldigt komplexa organisationer. Och de här gängse företagsekonomiska modellerna, de fungerar inte. Och de gör det inte till exempel på grund av att det finns variabler som avgör vad som är ett gott resultat som är helt andra än de som gäller för privata företag.
Och detta gör ju att välfärden kräver dels forskning, men också förmågan att föra ut forskningens resultat och omsätta den i praktiken. Och det här är avgörande för välfärdens kvalitet, men det är också avgörande för kapaciteten i välfärden, att vi använder de resurser vi har på allra bästa sätt och att de går till rätt personer, till rätt patienter, till rätt medborgare. Och vi ska inte heller glömma att det bedrivs väldigt mycket forskning inom välfärden. Och därför så får ju då i sin tur välfärdens organisering effekter på forskningens förutsättningar. Ett exempel är ju att vi kan se att vi på senare år har delvis fått en ganska fragmentiserad vård med många olika utförare, och det påverkar dels förutsättningar för utbildning, för verksamhetsförlagd utbildning, för AT-tjänster och liknande, men också för forskningen. Och en fråga som också liksom aktualiseras av den här fragmentiseringen, det är ju tillgången till data, som ju blir viktigare och viktigare både för forskningen och för att organisera. Den senaste forskningspropositionen så pekar man ut 5 områden där man bedömde att det krävdes särskilda forskningssatsningar för att möta samhällsutmaningar. Och ett av dem var hälsa och välfärd. Och det här innebar bland annat att Forte fick ökade fria forskningsmedel. Och motivet till det var att Fortes fria forskningsmedel hade gjort det möjligt att även på kort tid anpassa utlysningar på områden som var betydelsefulla när vi hade att hantera då covid-19-pandemin och att stärka samhällets beredskap. Och man lyfte också, eller regeringen lyfte också i forskningspropositionen, Fortes arbete med att främja implementeringsforskning och stärka länken mellan teori och praktik. Ett annat område där Forte har en viktig roll är att Forte har fortfarande ett 10-årigt program om tillämpad välfärdsforskning inriktad på klient och praktiknära forskning i socialtjänsten, som har hållit på sedan 2017 och som innehåller ganska mycket pengar. Det finns även i det nationella programmet om arbetslivsforskning, som jag faktiskt själv har varit inblandad i en tidigare roll, att vara med och både diskussionen kring formuleringen av det och bedömningen av forskningsansökningar. Även där finns det en hel del som gäller forskningens organisation. Så det är ju, tittar man vidare så finns ju välfärdens organisation även med i flera av de andra satsningar som gjordes i forskningspropositionen. Och då i det här avsnittet om hälsa och välfärd. På äldreforskning är också det ett av Fortes områden. En av de samhällsutmaningarna som man identifierade där, det var hur vården och omsorgen om äldre är organiserad, att det har stor betydelse för kvaliteten i verksamheten. Så där var det ett väldigt starkt fokus på organisationen. Och Forte fick även anslagsökningar för forskning om prevention och folkhälsa. En annan fråga som togs upp, som då inte låg under Forte utan under Vetenskapsrådet, det är ju att bättre utnyttja hälsodata. Och här finns det en enorm potential, både för att så att säga ta fram bättre behandlingsmetoder, men också för att organisera välfärden på ett bättre sätt. Så, och data, vår kapacitet att fånga in data, att lagra data och att analysera data har ju genom teknisk utveckling tagit ganska stora steg, och därför så blir det också hälsodata viktigare och viktigare. Jag tänker, den övergripande frågan för den här panelen, det är ju hur välfärden bör organiseras i tider av förändringar, och jag tänker inte ge mig in och försöka svara på den. Vi har en namnkunnig panel som kommer här efter, som jag tror är väldigt bra svar, och här tidigare i förmiddag så lyssnade ni på min kollega Maja Fjärstad från Socialdepartementet, som jag är säker med den erfarenheten hon har inte minst från pandemin, hade mycket att säga om just det. Men jag är övertygad om att forskningen har en väldigt viktig roll att spela vad gäller välfärdens organisering, och att den bör spela den. Jag skulle säga att beslutsfattare kommer alltid att be om råd, och de kommer alltid att få råd. Och frågan då blir då, vilka råd får de och från vem kommer de? Och jag vill ju då hellre se att beslutsfattare, som jag själv, får råd baserade
i forskningen än att det bara blir konsulternas snygga PowerPoint-presentationer. Olle Lundberg pratade här tidigare om verksamhetsnära forskning, forskning som sker i samverkan och forskning som är inriktad på att hitta lösningar. Och det är ju givetvis då forskning som är lättare att omsätta i konkreta råd om hur välfärden bör organiseras. Och det är då viktigt att vi också bedriver sån forskning. Sen skulle jag vilja också säga att det finns kanske annan forskning som man inte tänker på i det första när det gäller välfärdens organisering. Och det är ju forskning som handlar om etiska frågor. För att i välfärden så ställs ju etiska frågor ofta på sin spets på ett sätt som de kanske inte gör i andra verksamheter. Och därför så den typen av forskning som ju kan bedrivas inom filosofi och även inom humaniora är viktig också för välfärden. En annan sak som jag tror är viktig att tänka på när vi då säger att beslutsfattare bör lyssna mer på forskare, det är ju att beslutsfattare måste lära sig att inte dra allt för långtgående slutsatser från någon enstaka studie som visar det som man själv helst skulle vilja göra, att det är rätt slag. Jag lyssnade på Vetenskapspodden från Vetenskapsradion på Sveriges Radio häromdagen, och där pratade man om att en gyllene regel för vetenskapsjournalister borde vara att man rapporterar om den 100:e studien som visar samma sak och inte om den första. Jag tror att de sa att det är inte en gyllene regel som man alltid tillämpar inom vetenskapsjournalistiken, och det kanske inte är en gyllene regel som man tillämpar som beslutsfattare heller, men det ligger någonting i just detta att faktiskt inte heller hoppa på det är allt för snabbt på studier som kanske visar sig inte håller i längden. Men forskningspolitikens uppgift i detta, jag tror att en grundläggande uppgift i forskningspolitiken, det är att se till att det finns den mångfald av finansieringsmöjligheter som gör att vi täcker in allt från ren nyfikenhetsbaserad forskning, och där har vi de här fria anslagen, vi har basresurserna till lärosätena, till riktade satsningar för att lösa samhällsproblem som är mer eller mindre akuta här och nu. Och vi måste också klara av då hela skalan från ren grundforskning till tillämpad forskning. Och det här inkluderar då just att se klara av att finansiera olika aspekter av forskning, eller forskning på olika aspekter av välfärdens organisering. Och som jag hörde, Olle Lundberg var lite inne på det också tidigare, att den här vikten av att faktiskt vi kombinerar ihop. Det kan ju vara så att den forskning som handlar om välfärdens organisering måste bedrivas väldigt nära den forskning som kanske handlar om en klinisk behandling. Därför att de här hänger så nära ihop, och slutresultat beror faktiskt på båda de här sakerna. Sen har ju utbildningsministern och även ansvar för den högre utbildningen. Och jag tänker den är ju, jag brukar säga att undervisning är ju det mest effektiva sättet att kommunicera forskning. Och har vi då undervisning på våra lärosäten som är väl grundad i aktuell forskning, då är det ett väldigt effektivt sätt att se till att den verksamhet som de här människorna sen kommer ut i, och som ju väldigt mycket är i välfärden. Men jag sa att välfärden är väldigt kunskapsintensiv, och välfärden så slukar också väldigt många av dem som kommer ut från våra lärosäten. Har de en bra vetenskaplig bas med sig, ja, då ökar ju möjligheten för välfärden att absorbera vetenskapliga rön och organisera sig på ett sätt som stämmer överens med vad forskningen säger. Jag vill också påminna om betydelsen av fort- och vidareutbildning som ett sätt att föra ut forskningsresultat i verksamheter. Där har vi ju inom välfärden på vissa områden, inom vården, och till exempel specialistutbildningar som man typiskt sett kommer till kanske när man ändå har varit ute i verksamheten en viss tid. Och nu har vi då den här nya möjligheten med omställningsstudiestödet som gör att människor som har arbetat 8 år kommer kunna studera upp till 1 år med 80% av sin tidigare lön. Och det kommer skapa möjligheter för individer att gå tillbaka till högskolor och universitet, söka ny kunskap, komma till forskningen med nya frågor, men också föra ut forskningens resultat tillbaka till dem. Sen har jag bara en liten personlig reflektion. Jag har ju varit statlig utredare i 2 vändor, senast av sjuk- och aktivitetsersättning. Jag har också utrett idéburen välfärd, som Olle Lundberg fick någon fråga om här. Förutsättningen är de här upphandlings- och statsstödsfrågorna. Och det finns utrett i SOU 2019:56 om ni är intresserade. Men jag skulle vilja se
Och det tycker jag är värt att fundera på, hur vi kopplar ihop forskningen och det statliga utredningsväsendet på ett bättre sätt. Det finns ju många forskare som dyker upp, både som utredare och som sekreterare. Men det kanske borde inom vissa discipliner anses vara en ganska naturlig sak för en ung forskare att vara inne och vara utredningssekreterare en sväng. Därför att jag tror att det skulle vara bra för utredningsväsendet. Jag tror att det ska vara bra för forskningen att stärka den här kopplingen mellan beslutsfattandet och forskningen. Men så här, avslutningsvis så tror jag då att det är den här, som jag sa, betydelsen av att vi kan finansiera olika typer av forskning som sker med olika perspektiv och olika tidshorisonter och från olika utgångspunkter. Och det som jag tycker är så tydligt i vad Forte gör och i Fortes uppdrag, att också koppla ihop det här och föra ut det på ett sätt som blir tillgängligt för beslutsfattare, som kan påverka inriktningen på verksamheter, hur de styrs, hur de organiseras och vilka prioriteringar man gör. Men jag stannar där. Och som sagt, ska mycket intressant panel har ni ju framför er här som kan mycket mer än vad jag kan om detta. Det har vi. Vi ska passa på, Samuel, att ställa dig en fråga. Stort tack för detta. Nu har ju du pratat mycket om forskningen. Många medskick, jag hör hur det mumlas här i panelen, så vi kommer säkert plocka upp en del av det där. Jag skulle bara vilja vända åter till politiken och fråga dig som ändå jobbar i utbildningsdepartementet. Vi har pratat jättemycket om skolan här idag. Alla återkommer till skolan som en viktig, mycket viktig del av välfärden och den ojämlikhet som vi ser ändå finns i skolan. Vad är de viktigaste politiska åtgärderna nu för att rätta till detta? Jag vill säga, den frågan ska ni inte ställa till mig. Skolapolitiken ligger utanför mitt ansvarsområde. Men vi kan ju konstatera att det finns ett problem med växande ojämlikhet. Vi kan också konstatera att det finns en del incitament inbyggda i vårt skolsystem idag. Där skolor väljer elever. Man kanske organiserar verksamheten inte för att ge den bästa undervisningen utan faktiskt kunna ge aktieägarna bäst avkastning. Och det är klart ett problem som vi skulle vilja ta i tur med från regeringens sida. Det är ni ju väldigt medvetna om. Ja, för Maja var inne på det, att hon gärna vill se mer statlig styrning av välfärden, inte minst skolan. Nu missade jag början på din fråga. Maja Fjärstad var inne på att den här parollen som regeringen har innebär mer statlig styrning av välfärden, också skolan. Ja, nej, men det är att ta tillbaka den demokratiska kontrollen över välfärden handlar ju om att staten och det allmänna, det är lite i olika nivåer i olika delar här. Det finns ju kommuner och regioner också. Jag tror att en erfarenhet av de senaste åren är ju att det offentliga har en väldigt viktig roll, att vi kanske ser på staten på ett nytt sätt, att staten har visat, om vi tänker staten i någon sorts mer, utan att ta ställning till vilken nivå det rör sig om, att det finns ett behov av att styra verksamheter som man kanske tidigare tänkte att har funnits ett annat paradigm som har handlat om att de kanske ska likna, vi ska likna marknaden så mycket som möjligt, och nu ser vi att den politiken har nått någon sorts vägs ände, och vi ser en internationell trend på många områden. Jag har ju tidigare varit verksam inom arbetsmarknadspolitiken till exempel, där man ser ett större offentligt åtagande och en större roll för det offentliga än vad man kanske såg för 25-30 år sedan. Det här kommer att bli en valfråga, det kan vi vara ganska säkra på. Nu har vi ju inte motsatta sidan här, men detta kommer vi få höra mer om i valet. Stort och varmt tack, Samuel Engblom, för att du var med oss här idag. Tack för inbjudan. Då är det dags att presentera panelen. Vi har Irene Wennemo, välkommen hit, generaldirektör för Medlingsinstitutet och också alldeles ny ordförande för Vetenskapsrådet. Tack så mycket. Varmt välkommen. Emma Spak, du är chef för hälso- och sjukvårdssektionen på SKR. Välkommen du också. Tack. Och Dalia Eid, som är andre vice ordförande på fackförbundet Vision. Välkommen. Tack. Och Anna Nergård, utredare och expert inom vårdens organisering. Varmt välkomna till er allihopa. Om vi ger oss in direkt då i den här rubriken, hur vi ska organisera och styra välfärden framöver. Emma, SKR har vi ju sett och hört mycket av under pandemin. Ingen myndighet är ni ju inte, men ändå har ni lite grann fått ett ansvar som en sådan. Coronakommissionen ifrågasatte det. Hur ser du på fördelarna och utmaningarna med hur SKR är organiserat?
SKR är ju en medlemsorganisation. Det är frivilligt att vara medlem. Mm. De 290 kommunerna och de 21 regionerna är alla medlemmar. Och det som vi framförallt jobbar med, det är att erbjuda plattform för våra medlemmar. Också en, liksom en arena där våra medlemmar kan samlas och besluta saker tillsammans. Jobba tillsammans. Och jag tror att det här kanske man har sett under pandemin som att man har tagit en roll, men vi har sett det väldigt mycket som att vi har sett till att man har kunnat samverka, för det har ju varit en av de absolut viktigaste sakerna också som Coronakommissionen lyfter fram som stora fördelar under pandemin. Att man har gått ihop, man har gjort saker tillsammans runt inköp, runt intensivvård och såna här delar. Och det har man gjort med oss som plattform. Mm. Men tycker du att det har fungerat eller skulle ni vilja ha ett myndighetsansvar så att säga? Nej, det är ju inte vår roll, för har man ett myndighetsansvar då tar man sitt uppdrag från... Då får man det från regeringen. Då kommer uppdraget uppifrån. Vi får vårt, precis som ett fackförbund som har medlemmar, sitt uppdrag nerifrån, från medlemmarna. Och vi gör det våra medlemmar efterfrågar. Och jag tror faktiskt att man behöver både och här. Man behöver mötas i det statliga som kommer uppifrån med myndighetsrollen och medlemsföreträdare som då kan lyfta frågorna underifrån. Så att vi har ju sett att vi har kunnat samverka väldigt bra med myndigheterna under pandemin. Mm. Så du efterlyser ingen förändring där? Nej, inte egentligen. Mm. Anna, om jag vänder mig till dig. Du har ju varit med och utrett vårdens organisering i olika sammanhang. Och jag vet att du gärna pratar om samverkan och att vi behöver lära oss att samverka på ett nytt sätt. Ja, det tror jag. Och jag tänker att hela den här förmiddagen så har det väl ändå varit som en röd tråd. Det här att alla lyfter behovet av samverkan. Mm. Och jag, för mig så handlar det mycket om att vi behöver förflytta oss när det gäller hälso- och sjukvård, men också tror jag hela välfärden, från vårt historiska sätt att organisera oss linjärt i stuprör där var och en har sin egen fråga och till nätverksbaserade organisationer. Och det här är lätt att säga, men det är svårt att göra. Vi har ju också sagt det ganska länge. Har vi liksom inte förflyttat oss ännu? Jag tycker att vi gör framsteg. Men jag tror att alla de här personerna som ofta är verksamhetsnära eller kommer från verksamhet och brinner för sitt eget område och sitt sakområde får inte förutsättningar att samverka. Därför är jag så glad och tycker att det här var en insikt för mig när jag fick leda en statlig utredning. Därför att då får man också påverka fundamenten för samverkan. För jag har nog kommit fram till att så länge de stödfunktioner vi har, och det handlar om governance, styrning, ledning, IT-system, allting är ju fortfarande kvar i vårt stuprörsartade sätt att organisera oss. Och ska samverkan bli på riktigt och vi ska bli så framgångsrika som vi vill, då är det väldigt många av de här stödsystemen som måste ses över och organiseras på ett nytt sätt. Och det är inte gjort i en handvändning. Frågar du mig så därför tycker jag att det här med förändringar i lagstiftningen är viktigt, för det är ju så att säga den ledstång vi har allihopa att hålla oss i för att få en gemensam målbild. Vi kan väl återkomma till det, men point där att det räcker inte att bara organisera sig i nätverk utan strukturerna måste följa med också. Så kan vi återkomma till det där med lagstiftningen. Dahlia, ni organiserar, ni har 200 000 medlemmar från välfärden, kommuner, regioner och offentligt finansierade företag. Vad är ert största medtag från pandemin? Hur tycker du och ni att vi ska organisera välfärden framöver? Mm. Men precis som du nämnde, vi har ju chefer, socialsekreterare, medicinska sekreterare, tandsköterskor inom välfärden. Och pandemin visade väl oss ganska tydligt hur sårbart det är. Det var redan ansträngt. Vi vet att vi har haft chefer som har väldigt stort ansvar, stora ansvarsområden. Och kompetensförsörjningen visade också att när våra medlemmar satt med listor om hur ser sjuknärvaron ut, vem har anmält sig sjuk idag, så fanns det ingen backup här. Så att det tyckte jag har visat väldigt tydligt i pandemin hur sårbart det är. Mm. Vad tycker du att man bör göra åt detta? Men vi vill ju att tillsammans med Sveriges kommuner och regioner att strategiskt arbeta med liksom kompetensförsörjning. Jag pratar till exempel hemmaplan på om en successionsplanering behövs. Det här är liksom väldigt viktiga samhällsfunktioner där vi behöver säkerställa och där även chefer kan känna sig trygga i att det finns medarbetare som kan kliva upp när det behövs, både i ett ledarskap men också att det ska finnas medarbetare. Mm. Irene, du har ju varit med länge i olika roller. När du tittar tillbaka på pandemin och kopplar det till välfärdens organisering, vad tar vi med oss för lärdomar tycker du?
Ja, det är en jätteintressant fråga och det finns ju för mycket att svara på det. Men jag tycker det verkligen det finns en del så här slående iakttagelser ändå. Och jag tycker det nästan mest intressanta det är ju ändå vilken utveckling som skedde inom sjukvården vad gällde liksom hur man, det här var en helt okänd sjukdom. Ingen visste hur den skulle behandlas. Och på ganska kort tid så utvecklas kunskap om hur man behandlar den här sjukdomen som ju var helt avgörande för att folk skulle bli friska igen. Och dödligheten sjunker ganska dramatiskt. Också hela den här vaccinframtagningen är ju också ett, liksom ett fantastiskt tecken på faktiskt hur forskning och verksamhet är helt integrerat. Och det är ju också slående att när, det här när det fungerar, kopplingen mellan liksom kunskapsutveckling och forskning och verksamhet, då tänker vi inte så mycket på det. Då tycker vi att det är helt självklart att de ändrar sina behandlingar inom sjukvården. Så att och forskningen är ju också internationell. Jag menar, det är ju liksom, och Sverige måste vara en del i den miljön för att kunna använda forskningen i Sverige. Men också kunna att, liksom, göra de här anpassningarna som man behöver göra. Så det var ju väldigt mycket som faktiskt fungerar väldigt bra. Också, jag menar, jag har verkligen funderat över, har vi en optimal organisation av vår sjukvård med vissa jättestora regioner, vissa jättesmå och så vidare. Men jag måste ju säga att med facit i hand så var de ju väldigt snabba på att anpassa sig. Det betyder ju inte att varje sjukhus var bra. Jag är inte någon expert på det. Men så är det ju när det gäller annan ohälsa, att det är lite stora variationer. Däremot så tycker jag att staten inte var helt imponerande i alla avseenden vad gäller liksom ta till sig ny forskning, utan man kunde vara kvar i och man kan väl säga så här att när vi har, alltså forskning är ju, det är väldigt olika. Alltså viss forskning är liksom framgångsrik, viss forskning där är den inte. Alltså där, den har större problem. Den är sämre integrerad med verksamheterna. Hela utbildningsområdet där de har gjort stora ansatser för att det ska bli bättre koppling. Men det är inte jättebra. Så att jag tror att det är lite grann så att hälsan tiger still. Och man glömmer bort att se det som är riktigt bra och där vi varit väldigt duktiga. Mm, men där har du ändå pekat på några saker som funkade bra alldeles strax där. Men jag ska bara säga att du har faktiskt strax också att pandemin har ju satt luppen på forskningen och den har kommit i fokus på ett väldigt tydligt sätt. Förståelsen för forskningsnytta har ökat. Hur kan man dra nytta av liksom de lärdomarna om staten inte till exempel har varit tillräckligt på det här? Nej, jag, det är verkligen sant. Jag tror liksom att, jag menar, vi avsätter ju ganska mycket pengar av skattebetalarna till forskning i Sverige. Och jag tror att det är många som har tänkt, vad får jag för någon nytta av det här? Och det tror jag alla har upptäckt, att ja, det här är helt avgörande. Och om Sverige inte är med i den här internationella forskningsmiljön så blir ju inte heller vår verksamhet lika bra i Sverige. Och att forskning är också den här liksom att pandemin såg ju inte ut som vi hade trott att den skulle se ut. Vi hade inget vaccin som vi bara kunde anpassa, utan vi var tvungna att liksom bygga liksom från början igen. Och att det var en massa olika, det här med att sekvensering till exempel, där hade vi liksom, det var ingen som visste att det skulle vara jätteviktigt i den här pandemin, att vi hade resurser för sekvensering så vi kunde se vilken typ av virus det var. Så att det var mycket sån här nyfikenstyrda forskningen som vi inte riktigt så här, ja men alla har kanske inte kunnat argumentera för att den var nyttig. Det var, men den visade sig vara implementering i realtid. Mm. Den var viktig när det kom till kritan. Mm. Emma. Nej, men jag vill hänga på det här, för jag tror att det är så otroligt viktigt just hur man har att de här nätverken, professionsnätverken, hur de riggade sig och liksom gjorde, man körde seminarier, man hade väldigt öppet där, att vi har kunnat jobba digitalt under pandemin så att man ännu mer, forskningsmiljöerna är ju liksom globala, men tack vare liksom att man nu kan jobba digitalt så kunde man ju ändå knyta ihop sig ännu bättre och vara väldigt snabba med kollegorna och lära sig saker. Och jag tror att det är en viktig sak när man ska dra lärdomar efter pandemin i det här, som du säger, att hälsan tiger still. Ja. Det finns en risk att det vi ser är det som var liksom det vi ser bristerna. Och att vi då är så fokuserade på att ändra i bristerna att man riskerar att slänga ut barnet med badvattnet, det här där hälsan tegs till. Att det riskerar att åka ut, för man uppmärksammar inte att det var bra och fungerade. Mm, och det tror jag är en sån här viktig del. Och jag måste säga att en av de viktigaste lärdomarna, tror jag, från pandemin är att vi kommer inte kunna planera oss och organisera oss fram till att hantera nästa kris. För vi vet inte vad den är.
vi visste inte, vi hade pandemiplaner som byggde på influensapandemin. Ja. Det var inte det vi fick. Mm. Och då krävdes det någonting helt annat. Just flexibiliteten i organisationerna. Agilitet brukar exakt, man prata om nu. Och kunna liksom anpassa sig efter givna förutsättningar. Och förmågan som jag har sett som en av de mest imponerande sakerna, att man är beslutskompetent i de här organisationerna. Man fattar beslut, så inser man att det här var inte riktigt rätt beslut. Då backar man och så fattar man ett nytt beslut. Och så har man klarat sig långt ute i verksamheterna, tror jag, under den här pandemin. Mycket har fungerat bra, man ska inte slänga ut det barnet med badvattnet. Men en klassisk journalistisk princip är ju att titta på det som inte funkar, för att det är det vi behöver förändra. Vad säger du, Anna? Ja, men jag tycker också att era inlägg här illustrerar just det här som vi också såg i min utredning då, Samordnad utveckling för god och nära vård. Hur otroligt viktigt det är att integrera forskningen i hela hälso- och sjukvården och i alla delar. Och det var så där, återkommande i utredningen att hela tiden tänka, hur får vi in forskningen? Och framförallt, hur får vi in forskningen där patienterna faktiskt finns? Därför är jag jättenöjd nu med det här primärvårdens nationella uppdrag, som är ett jättebra exempel tycker jag på hur man också politiskt sett faktiskt har tagit större kontroll än tidigare över det här nationellt utformade uppdraget för primärvården. Att där finns forskningen med. För forskningen måste finnas där patienterna finns, så att säga. Det tänker jag också faktiskt är en arbetsmiljöfråga. Det här med att kunna göra olika saker under ett långt yrkesliv. Så för mig så har det blivit så tydligt att forskning är verkligen motorn i hela hälso- och sjukvårdssystemet och i välfärdssystemet. Och då måste vi bli bättre på att integrera forskningen, ge möjligheter för forskning, resurssätta forskning, också tillgodose forskningsmedel i alla delar av systemet. Mm. Om vi ska ta det där med lagregleringen också. Jag vet, du och jag pratade lite innan här, att man måste, det här med att samverka handlar ju inte bara om att vara trevlig och det ska inte vara frivilligt, utan du tycker att det ska lagregleras. Alltså jag har märkt att ofta när man pratar om samverkan, ofta när jag pratar om samverkan, så blir människor så här, ja, men det här med samarbete, det betyder att allas ansvar är ingens ansvar och det blir som ett dåligt grupparbete i skolan. Så där. Och det tror jag det blir om man inte har tydliga ramar för hur den här samverkan ska gå till. Men om det faktiskt är så att vi i grunden behöver förändra systemen för hur vi styr och leder till nätverksbaserade system, då kräver det nya regelverk inklusive ny lagstiftning som faktiskt på något sätt sätter, alltså där logiken blir att det viktigaste är att samverka. Hur skulle en sån lagstiftning kunna se ut? Ja, det är jättespännande att tänka. I vårt huvudbetänkande som hette En reform för ett hållbart hälso- och sjukvårdssystem som fortfarande bereds på regeringskansliet, där lägger vi ett antal lagförslag som är just tänkt att reglera samverkan, inte minst mellan hälso- och sjukvårdens huvudmän, region och kommun. Och jag tänker att för mig ska inte det handla om någon detaljplanering, men det ska mycket handla om att säkerställa att mötesplatserna finns. Att vissa saker måste man sätta sig ner och prata om tillsammans. Och jag tänker det är så mycket av det vi klagar på eller som är mindre bra i välfärden och hälso- och sjukvårdens utformning vad gäller IT-system eller vad gäller möjligheten att dela information, som egentligen är en konsekvens av att hela vårt styrsystem, vår lagreglering, governance, uppföljningssystem bygger på stuprören och inte det nätverksbaserade. Så det här, min spaning är att det här är liksom vårt stora paradigmskifte, att klara att organisera oss nätverksbaserat. Alldeles strax där, men vi ska släppa in Dahlia först. Men jag tänker att pandemin visade att vi har kapacitet och möjlighet och omställning i att jobba mer nätverksbaserat. När flera lokala arbetsgivare gick upp i stabläge, det visar verkligen att vi kan ställa om. Men här behövs ju också en förutsägbarhet i de ekonomiska ersättningarna. Att det ska bli snabbt att kunna ställa om till kris, pandemi, flyktingmottagande bland annat. Och sen för att arbetsgivare ska lyckas också rekrytera och framförallt behålla medarbetare så är ju arbetsmiljön A och O. Forskning har visat att arbetsmiljö är liksom verksamhetsutveckling.
Jag skulle vilja se, eller från visionshåll vill vi gärna se att så bra vi är på övergripande nivå. Jag menar, vi har ju tillsynsmyndigheterna, vi har Socialstyrelsen, vi har liksom SKR som är medlemskap på andra sidan. Att det ska även ske lokalt. Och här behövs sådana här arenor där till exempel upphandlarna träffar IT, träffar socialsekreterarna, träffar cheferna. För det är då vi hittar bäst system som, eller liksom de bästa lösningarna. Vi tror ju på att medlemmarna sitter på svaren, men vi behöver föra samman den operativa arbetet och de operativa enheterna med beslutsfattarna, både på övergripande nivå och lokal nivå. Också mer samverkan där och på olika nivåer. Emma? Men just när det gäller samverkan så är det Anna inne på att man kan behöva liksom lagjustera och liksom reglera att man ska samverka. Men vi ser också att man behöver lagreglera så att man sänker tröskeln för att samverka. Att man plockar bort en del av de hinder som idag finns. Till exempel? Avtalssamverkan mellan kommun och region till exempel finns inte möjlighet att göra. Mellan region och region, kommun och kommun, men inte mellan kommun och region. Funkar inte eller finns inte liksom stöd för. Det finns andra saker som gör att det är svårt att ha anställningar som är delade. Om man vill liksom organisera någonting tillsammans och så ha personal som är delad mellan kommunen och regionen, så är det krångligt. Det finns en massa såna här grejer. Och det här med informationsdelning då mellan vet du det, hälso- och sjukvård och socialtjänster är det ju förslag på väg fram. Men det är såna här saker som är svåra. Sen tror jag väldigt mycket på att man behöver justera i lagstiftningen, men sen är det också ett enormt kulturarbete. För om det bara kommer så att ni ska samverka och man inte inser, man delar inte vad det är för varför det här ska lösa, då kommer man att hitta ett hur som hindrar en så lite som möjligt i att fortsätta med det man alltid har gjort. Mm. Så man måste köpa in i varför. Och där vet vi att under pandemin så var det de kommuner och regioner som hade kommit långt i sin samverkan i omställning till nära vård. De hade också lättare att hantera till exempel äldreomsorgen under pandemin. För de var redan etablerade i sin gemensamma arena, just det, mötesplatsen. Man visste hur man skulle göra. Och då fick man ett gemensamt problem som man löste ihop. Mm. Så det här är ju liksom, jag tycker ändå pandemin har pekat på när det här är inte bara myspys, utan det är faktiskt hård valuta i att klara av att lösa en kris. Men det går inte att fuska med kulturen heller? Nej, det går inte att reglera sig runt den. Nej. För man måste ta itu med det också och faktiskt göra den här liksom förändringsresan. Man brukar säga att kultur äter strategi till frukost. Japp. Hörrni, det kommer en publikfråga här. Finns det några lågt hängande frukter vad gäller styrning och organisering av välfärden? Där man alltså bara behöver finlira lite grann, men det ger stor effekt, Anna? Ja, nu har vi pratat om reglering. Ja, min uppfattning är också att det finns många områden där man kan samverka, där det liksom sitter i väggarna att man tror att man inte kan det. Så det är väl en liksom gräv där man står och kollar. Oftast kan man göra mycket mer tillsammans. Till exempel, vad då tänker man det? Ja, jag tycker pandemin visade det så tydligt. Sen så lågt hängande frukt för mig, det är samverkan med civila samhället och föreningslivet. Mm. Är det för dåligt på den fronten idag? Det är en oanvänd resurs från båda håll, tycker jag, den samverkan. Mm. Och det handlar om vi nu pratar om så här, vad är hälso- och sjukvårdens uppdrag i förhållande till folkhälsan? För mig så har mer och mer så tänker jag det här med folkhälsa och hälso- och sjukvård nära ihop. Det har också traditionellt varit lite av stuprör. Jag ser gärna det tillsammans. Och för att bygga den här goda folkhälsan som faktiskt är grunden för de goda resultaten i hälso- och sjukvården och den jämlika hälsan, då tror jag att då måste vi titta på det hälsosamma samhällsbygget. Och då är det just den nära vården. Att börja utifrån individen och individens sammanhang. Och då tänker jag att okej, vi har ofta samverkan på regionnivå med föreningslivet eller kommunnivå, där är man nästan bättre på det. Men just här, till exempel utifrån en enskild hälsocentral, att jobba ihop med de aktörer som finns i närheten. Och där finns det, inte minst från hälso- och sjukvården, så är man ofta så här, men får man göra så? Får man hänvisa till en annan aktör? Men det får man absolut. Mm. Man kan hitta fantastiska sådana samarbeten. Och det steget behöver inte vara så långt. Så närmare samarbete med civilsamhället. Har ni några andra lågt hängande frukter som vi kan gå på direkt? Jag skulle säga att vi har ju en fantastisk teknik och teknikutvecklingen går väldigt snabbt. Så jag tror att det här kan också utveckla kvaliteten i välfärden. Om man skulle ha mer samverkan och att staten också går in och tar en riktning kring exempel en gemensam förvaltnings...
struktur och förvaltning så tror jag att det också skulle leda till, alltså det är så här lågt hängande frukt som skulle leda till mycket bättre kvalitet inom välfärden. Ett konkret exempel också. Irene, vad säger du? Ja, men det är ju också så att forskningen blir ju allt mer specialiserat och det sättet man meriterar sig på blir ju att man blir väldigt nischad. Och hamnar man då på ett område där man behöver den där nischade kunskapen, då är man väldigt glad, för då liksom är, ja, men då har det skett stora framsteg. Men är man däremellan liksom, de här, jag brukar alltid säga till människor som har fått någon diagnos liksom, var glad för en tydlig diagnos, för då finns det oftast en bot. Men har man så här lite luddiga problem, det är då man verkligen liksom, eller har flera olika och de hänger ihop på ett mångfacetterat sätt, det är liksom då man kommer i kläm. Och det är väl liksom den där bryggan mellan den specialiserade forskningen, att vi ändå kan använda det men på ett annat sätt. Och jag tror det här med statliga utredningar som du tog upp och Olle Lundberg tidigare pratade om kan också vara en sån här brygga, att man får in forskningskunskap och kan få lite den här liten överblicken över området, gör att man liksom kan till, alltså, ja, lyfta sig lite från specialiseringen och få den här kunskapen från forskningen när de lyfter blicken lite grann och kan se ut över ett större fält. Det har vi också väldigt stor nytta av. Inte bara var inne på det. Bättre koppling. Du nickade då, såg jag, mellan forskningen och de statliga utredningarna. Ja, men det tror jag absolut. Sen så är det ju viktigt att så här, uppdragen är ju olika. Forskning är forskningen, statlig utredningen, statlig, alltså, det är, man ska vara noga med det formella. Men självklart, precis som inom andra områden, så kan det här befrukta varandra. Jag tror det är en jättebra idé att man kan ha en större utväxling där. Sen tänker jag att det är så intressant nu, och det var ju mycket det min utredning handlade om, att det är så lätt att tänka, och så har vi den här gruppen som har lite fluffiga, oklara, ospecifika behov som är ganska komplexa. Men det som är det intressanta är ju att det är ju det som är hälso- och sjukvårdens största uppdrag idag. Och vi bygger ofta över det utifrån det som är väldigt, återigen, linjärt eller stuprörsartat eller enskilda diagnoser. Mm. Så jag tänker att det är just det den här omställningen måste handla om. Att se saker med större komplexitet och enhelhet. Dahlia. Men vi har pratat mycket om forskning och jag tänker att det som är AO också, det är att vi verksamheterna ute eller ute bland arbetsgivarna ska man kunna ha luft för att våga testa nytt, för att det ska bli enkelt att kunna ta till sig ny forskning. Idag har man knappt tid att ta sin lunch i tid eller liksom komma hem och ha med arbete hem. Så där tänker jag är någonting som arbetsgivarna verkligen behöver jobba med. Måste få tid att testa, Emma. Men det kan jag hänga på här. Jag fick höra en jätteintressant liksom en enskild medarbetares skildring av det här. När man kommer ny in i verksamhet, apropå lågt hängande frukt, någon som är nyanställd, de ser på saker med nya ögon. Man kommer lite utifrån, man har inte varit inne i samma ekorrhjul, man har inte hunnit samla på sig uppgifter så att man inte då hinner äta sin lunch, utan man kommer lite utifrån. En lågt hängande frukt är att liksom se till att nyttja personer som kommer utifrån med ett friskt perspektiv på någonting. För det är att om man hinner stanna upp så ser man vad som pågår. Det är så att, ja, men här har ju alla traditionellt gjort på det här sättet. Om man bara provar att göra lite annorlunda så kanske man kan spara tid åt allihopa. Det här liksom att skapa ett litet utrymme, ta någon som har en lite utifrån blick och ta möjligheten att prova någonting nytt. Så jag tror att det är nyanställda. Jag tror att det är extremt viktigt att göra den typen av saker och liksom skapa det lilla utrymmet och driva förändring. Kort, Anna, innan vi ska knyta upp säcken nu. Ja, jag tänker, där måste jag då hänga på, för det där är ju också apropå underskattade delar. Mm. Det här med att involvera medarbetare och också de vi tillför, invånare. Mm. Där finns det ju jättemycket intressant på gång nu, tycker jag, även forskningsmässigt. Och när man omstrukturerar hälso- och sjukvården och just skapar de här lokala samhällena. Involvera de som jobbar där, involvera de man är till för det öppnar helt nya möjligheter. Och jag måste nog säga att jag har aldrig någonsin hört att någon i efterhand har tyckt att det blir dåligt. Ta med dem som välfärden är till för och ta med medarbetarna i allt förändringsarbete. Och där kommer ju också de innovationer som sen kan leda till fantastiska forskningsresultat. Också en ganska låg tröskel, tänker man, när man tittar in utifrån. Om vi ska skicka med någonting litet här då till politiken. Vad skulle ni vilja säga? Nu kommer det ju bli en valrörelse som handlar om många saker. Men vad skulle ni vilja diskutera det som kom upp på bordet, Irene, när det gäller styrningen och organiseringen av välfärden? Nej, men det är väl framförallt att liksom inte politisera för mycket, utan försöka ta till sig liksom vad viktiga forskningsresultat, att föra dialog med liksom inte bara politiker utan med
andra intressenter om vad som är problemet. Ofta är det ju så där att man kan vara frustrerad över ett problem, men man har inte riktigt förstått varför blir det här problemet, var uppstår det här problemet. Och att det är som oftast inte de där enkla lösningarna som är svaret på allt, utan ibland något helt annat faktiskt. Mm. Ibland kan verkligheten vara mer komplex än man vill och man har tid för i en valrörelse. Men Emma, vad säger du? Ja, men en sak som jag tror är viktig i valrörelsen är att vi behöver vara ärliga med de framtidsförutsättningar vi har. Nu har vi hört här lite grann, vi pratar om att det behövs kanske mer personal i förskolan, mer personal i vården. Men vi måste vara ärliga med vår demografiska utmaning. Den kommande 10-årsperioden är det 80-plussarna som ökar mest av alla. Om vård och omsorg ska kunna bemanna med samma täthet som man gör idag, så måste man har idag 10% av den yrkesverksamma befolkningen, man behöver konsumera 65% av den tillkommande bara för att upprätthålla status quo. Mm. Vi måste vara ärliga med den här utmaningen och bygga lösningar gemensamt utifrån det, så vi inte är på de enkla, synbart liksom tilltalande lösningarna. Den åldrande befolkningen ska vi inte glömma bort. Vad säger du, Dalia? Nej, men jag vill skicka med att visionsmedlemmar är engagerade i sina jobb. De tar stort ansvar men känner sig ofta liksom otillräckliga. Jag tror att i den här omställningen, demografiska... behöver vi bli mycket bättre och det behöver bli lättare att nå olika studieplatser. Och det liksom, nu har vi fått väldigt bra omställningspaket på plats och det innebär då att det måste finnas möjlighet att kunna utbilda sig om vi ska kunna säkra kompetensförsörjningen och hitta det här innovativa nya. Mm. Vad säger du, Anna? Ja, om man får önska så skulle man ju önska sig en politik som vågar bejaka komplexiteten och inte bara gå på snabba quick fix. Hålla fast vid den målbild som riksdagen faktiskt har fattat beslut om. Målet för svensk hälso- och sjukvård är en sammanhållen hälso- och sjukvård där primärvården hos kommuner och regioner är navet, där man samverkar även med civilsamhället och där man ökar delaktigheten för både patienter och invånare. Mm. Håller man fast vid den målbilden så tror jag att det kommer att gå bra. Då blir det bra. Inga quick fixes. Bejaka komplexiteten. Vad tror ni politikerna säger om detta? Det blir en stor utmaning för dem. Stort och varmt tack till er alla för att ni var med här idag. Tack. Då, mina vänner, är det dags att knyta ihop säcken. Då ska jag vandra bort här till Olle Lundberg. Hej igen, Olle. Hejsan, hejsan. Ja, vad säger du om den här förmiddagen? Vad tar du med dig? Ja, det är väldigt många olika saker man kan fundera över, men en som har återkommit många gånger är ju det här med nätverkande, samverkan, dialog på olika, mellan olika aktörer, mellan forskning och olika verksamheter. Och jag tror det som Anna Nergård var inne på slutet, som handlade om det som vi kallar för samskapande, att forskning inte bara görs här borta och sen ska kommuniceras ut till någon verksamhet, utan att man gör den här tillsammans med professioner, tillsammans med brukare, patienter, tillsammans med deras anhöriga och policymakare dessutom. Mm. Så det var en sån där viktig medskick, tyckte jag. Mm. Vi pratar mycket om skolan också. Skolan har vi pratat om väldigt, väldigt mycket. Det är en central... Men jag tror att där finns det flera också andra medskick från tidigare här, att vi ska inte kasta ut barnet med badvatten. Mycket fungerar väldigt bra. Det tror jag vi inte får tappa bort, för det är ju också att, så att säga, skuldbelägga de som jobbar i olika verksamheter. Men att vi vill liksom ta bort det som funkar mindre dåligt. Mm. En tredje grej som jag har hört flera nämna, det handlar om betydelsen av data. Som forskare är jag naturligtvis väldigt angelägen om det. Och här tror jag är mer viktigt än vad man kanske tror. Om vi inte har data om olika sociala fenomen och problem, då finns de ju inte på scenen. Då kan vi inte ha en politisk eller allmän diskussion om det. Så jag tänker att data om verksamheters funktion, men också om medborgarnas, alltså resultatet för medborgarna, är helt avgörande på många sätt. Mm, det var flera som efterlyste det här idag också. När det gäller för Fortes räkning, hur ser ni på framtiden? Vad är fokus? Ja, vi har ju våra uppdrag, men det vi jobbar väldigt mycket med handlar ju just om att försöka flytta forskningen till att bli mer samskapande, få till mer av dialog. Och flera av de idéer som kom upp, till exempel koppling till statliga utredningar, koppling mellan forskare och myndigheter på olika sätt, är idéer som vi bollar omkring och förhoppningsvis kan sjösätta så småningom. Mm, spännande. Då kan vi säga tack för idag, eller hur, Olle? Det kan vi göra. Mm. Hoppas att alla haft en trevlig förmiddag. Mm.
Då tackar vi så varmt och mycket för alla era bidrag också med frågor och så. Och sen kan vi väl säga att nedräkningen för Fortetalks 2023 börjar redan nu faktiskt. Stort och varmt tack för idag.